Ja. Fullmäktige ledamöter, press, radio, webbtittare och övriga. Jag vill hälsa er alla välkomna till denna mandatperiods 15:e kommunfullmäktigemöte denna vårvinter 2024. Min förhoppning är också att alla haft möjlighet att vara ute och njuta och koppla av tillsammans med nära och kära under den tidiga påskledigheten. Trots att vädret kanske inte var det allra bästa, eller vad vi hade hoppats på i alla fall. För någon vecka sedan så avslutades också SM-veckan Luleå-Boden tillsammans. Då 22 idrotter korade 200 svenska mästare och närmare 500 medaljer delades ut. Och besviken var väl i det närmaste monumental när vi 2020 på grund av covid-19-pandemin var tvungna att ställa in evenemanget. Och kort kan konstateras också att hela arrangemanget blev en verklig succé. Med närmare 60 timmar sänd tv-sport med miljontals tv-tittare som verkligen satte Boden och Luleå på kartan. Även våra SM-torg blev uppskattat inslag och drog stor publik. Stort tack till Riksidrottsförbundet, till SVT och alla idrottande, alla arrangörsföreningar, funktionärer och volontärer som gjorde detta möjligt. Vi har idag också på förmiddagen haft ett aktuellt och mycket angeläget seminarium på ämnet hat, hot och våld och då speciellt riktat mot förtroendevalda. Och seminariet genomfördes på ett mycket uppskattat och lärande sätt av 2 tjänstepersoner från SKRs avdelning Demokrati, ledning och styrning. Och seminariet var ju också, kan man säga, slutpunkten på det uppdrag som gavs i handlingsplanen för demokratiskt förhållningssätt i Bodens kommun. När vi kommer in senare på dagordningen för dagens kommunfullmäktige så kommer vi bland annat behandla kommunens årsredovisning för dagens kommunfullmäktige, där vi bland annat kommer att hantera kommunens årsredovisning för 2023 samt svara på några motioner. Jag som säger detta är Leif Nordström, Socialdemokraterna, ordförande i fullmäktige, och här på min högra sida sitter fullmäktiges första vice ordförande Maria von Schranz, Moderaterna, och därefter fullmäktiges andra ordförande Lena Nilsson, Socialdemokraterna. Till vår hjälp har vi också här på min vänstra sida då vår kommunsekreterare Ingelina Edström och vår kommunjurist Daniel Berg. Och längst bak i salen där sitter också våra unga och duktiga företagare som sköter de här webbsändningarna. Så då lämnar jag över ordet till Ingelina Edström för upprop och förslag till justerare. Varsågod. Claes Nordmark var här. Beatrice Öhman. Tobias Sundberg. Bernt Rugge. Robert Lund. Rösträtt. Johan Lund. Sara Legissa. Patrik Gustafsson. Anders Pettersson. Anna Selin. Astrid Sundström Lindström. Margit Hanne Durander. Lars-Åke Wikström. Conny Sundqvist. Håkan Jansson. Lena Goldkull. Glenn Blom. Peter Kristoffersson Lomaka. Daniel Rönnbäck. Göran Ahlman. Rösträtt. Bo Björklund. Inger Eriksson. Sigvard Hedman. Rösträtt. Katrin Isaksson. Peter Bom. Lis-Marie Nilsson. Rösträtt. Anna-Karin Nylund. Leif Pettersson. Rösträtt. Emma Snellman. Rigmor Åström. Susanne Törnäs.
Fredrik Lovag. Susanne Ström. Kenneth Backgård. Han var inte här. Nej. Erika Sjö. Rösträtt. Paul Holmgren. Ja. Vänta, förlåt. Jag tar tillbaka Paul Holmgren. Jag hoppade lite fel i min lista. Jag kommer läsa upp det igen. Matilda Lundström. Eivy Blomdahl. Inge Westman Arvesen. Tommy Kovero. Julina Gustafsson. Johan Selin. Helena Isaksson. Rösträtt. Leif Nordström. Ja. Christer Fjällström. Lena Pansare. Håkan Berg. Maria von Schantz. Ja. Anna Örling. Maria Wikström Nordmark. Jim Öhman. Mikael Engström. Lena Nilsson. Lena Nilsson. Helge Stålnacke. Egon Palo. Hans Grönberg. Rasmus Joneland. Berit Ekeven. Tobias Nilsson. Robert Wemmenhag. Rösträtt. Nu kör vi Paul Holmgren. Susanne Holmgren. Lennart Synnergren. Katarina Palm. Torbjörn Larsson. Maria Prellwitz. Harry Hannu. Maria Hedmark. Lars Nilsson. Eini Simu. Jan-Olof Nylander. Camilla Sundqvist. Gunnar Hallin. Ann-Kristin Rutqvist. Eva-Britt Larsson. Annika Esen. Bosse Strömbäck. Mikael Rakola. Peter Wikberg. Och Siad Maglic. Och det var alla. Och sen så skulle jag ju kolla justerare också. Jolina Gustafsson och Hans Grönberg. Jolina Gustafsson och Hans Grönberg är valda som att justera dagens protokoll. Kan vi välja dem? Svar ja. Samtliga också uppropade. Då kommer vi in på dagordningen och vi börjar då med en information till fullmäktige. Och det handlar om en årlig muntlig redovisning från ungdomsrådet och det är ordförande av Lena Pansare från Kultursidor och ungdom då som ska ge den här informationen tillsammans med Conny Sundqvist om jag har förstått det hela rätt. Varsågoda. Så vi tänkte fortsätta i samma anda, att vi ska vara vänner. Så jag och Conny presenterar ungdomsrådet tillsammans. Jag är ordförande och Conny är då representant från oppositionen. Och då har Annika Sandström som är ansvarig, hon har tyvärr semester så hon kan inte vara här idag. Hon har skrivit ihop en text om det vi ska informera om till er. En gång per år ska ju råden redovisa vad man har gjort, hur många möten, vilka frågor man tar upp och så vidare. Så, och varför vi också väljer att vara två är ju för att vi vill vara goda förebilder. Det här är ju ett opolitiskt ungdomsråd och då ska vi också visa att vi kan vara sams. I alla fall en stund. Ungdomsrådets verksamhet 2023. Ungdomsrådet består av totalt 18 medlemmar med ordinarie och ersättare. Samtliga kallas. Det är 5 politiker och 13 ungdomar. Och som ungdom räknas från 13 år upp till 25. Men det är inte så vanligt att 25-åringar sitter kvar. Men vi har faktiskt en och annan 13-åring.
Ungdomarna väljs på 1 år i taget och kan väljas flera år i rad. De kan komma från ungdomsfullmäktige, styrelse, mötesplatserna, alltså det vi kallar ungdomsgårdar, Killet, Hörnet och Toppens gårdsråd samt ungdomsrepresentanter från servicepunkterna ute i byarna. Vi har haft 4 styrelsemöten och ett förberedelsemöte inför varje styrelse. Vi fungerar som remissinstans när frågor som rör gruppen ungdomar skickas ut på remiss. Och under 2023 har ungdomsrådet lämnat synpunkter för bevarande och utvecklingsplan för Gruvberget, lämnat synpunkter för fördjupad översiktsplan, Det goda livet, Erikslund, Fagernäs och Norra Svartbyn, och lämnat synpunkter angående revidering av avfallsplan för Bodens kommun. Ungdomsrådet kan också väcka egna frågor. Och då har vi funderat, hur tar vi vidare de här frågorna? Och fått svaret från kommunen att man kan medborgarförslag som då skrivs under av enskild ungdom. Så det har vi inte använt oss av, eftersom då blir det en enda ungdom som står för det, utan det är ju hela ungdomsrådet. 2, man kan också göra så att en av politikerna i ungdomsrådet som har besökt oss, det är några stycken här, kan ta med sig frågan till sin respektive nämnd och väcka den själv. Eller att ungdomsrådet skickar frågan till berörd nämnd som just en fråga då. Då lämnar jag över till Conny. Tack så mycket. Ja, ungdomsrådet eller delar av det träffas även utanför styrelsemötena för att aktivt arbeta med olika frågor som rör rådet. Olika frågor som rådet valt att arbeta med. Under 2023 har ungdomsrådet valt att arbeta med att försöka hitta en slags aktivitet för att hjälpa till att motverka mobbing och ohälsa. Man har träffat representanter från socialnämnden och socialförvaltningen. Inlett ett arbete med frågor rörande kommunens feriearbeten och inlett ett arbete för att få möjlighet att skriva högskoleprovet i Boden. Representanter från ungdomsrådet har också deltagit vid Sveriges ungdomsråds årsmöte och kongress i Västervik. Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademins besök i Boden, då kungen och Marcus Wallenberg var till kommunen på teknikresa. Dialoger via digitala träffar med Sveriges ungdomsråd, projektet Youth Up North, slutkonferens i Arjeplog, samt Hela Sverige ska levas ungdomsträff på Sunderby folkhögskola. Tack! Tack så mycket för det. Har vi några frågor till Lena eller Conny? Icke så. Så tack för informationen. Då har vi revisorerna informerar på dagordningen och här är det revisionens ordförande Åke Karlsson som har ordet. Varsågod Åke. Tack för det. 11 minuter har jag tänkt att jag håller på. Får vi se om jag klarar det. Ordförande, presidium, ledamöter och åhörare. Den revisionsberättelse som jag kommer att föredra, den finns på era plattor, på Ciceron och på boden.se. Och där finns också de 6 bilagor som utgör underlag för de ställningstaganden och de bedömningar som vi har gjort. Revisionsberättelse för år 2023. Vi av fullmäktige utsedda revisorer har granskat den verksamhet som bedrivits i styrelse, nämnder och genom utsedda lekmannarevisorer och revisorer, den verksamhet som bedrivits i kommunens företag. Granskningen har utförts av sakkunniga från KPMG och PwC som under året biträtt revisorerna. Av vår redogörelse samt vår förteckning över de sakkunnigas rapporter framgår vilken revisionsbyrå som anlitats som sakkunnig för respektive granskning. Styrelse och nämnder ansvarar för att verksamheten bedrivs enligt gällande mål, beslut och riktlinjer samt de lagar och föreskrifter som gäller för verksamheten.
De ansvarar också för att det finns tillräcklig intern kontroll och återredovisning till fullmäktige. Revisorerna ansvarar för att granska verksamhet, intern kontroll och räkenskaper samt att pröva om verksamheten bedrivits enligt fullmäktiges uppdrag och mål samt de lagar och föreskrifter som gäller för verksamheten. Granskningen har utförts enligt kommunallagen, god revisionssed i kommunal verksamhet och kommunens revisionsreglemente. Granskningen har haft en omfattning och inriktning som givit det resultat som redovisas i bilagan Revisorernas redogörelse för år 2023. Revisionell bedömning görs utifrån skalan i allt väsentligt, inte helt samt ej. Och jag börjar med kommunstyrelsen. Vi bedömer sammantaget att kommunstyrelsen inte helt har bedrivit verksamheten på ett ändamålsenligt sätt. Vi bedömer sammantaget att kommunstyrelsen inte helt bedrivit verksamheten från ett ur ekonomisk synpunkt tillfredsställande sätt. Kommunstyrelsen når ett positivt ekonomiskt resultat på 10,8 miljoner kronor. Vi noterar dock särskilt att fullmäktiges mål, nämndernas budgetavvikelse, ska vara bättre än eller lika med 0%, ej har uppnåtts. Resultatet enligt årsredovisningen påvisar att utfallet för de finansiella målen inte är förenligt med de finansiella mål som fullmäktige uppställt. Vi bedömer sammantaget att kommunstyrelsens interna kontroll inte helt varit tillräcklig. Vi riktar kritik mot kommunstyrelsens styrning och intern kontroll av verksamheten samt styrning och intern kontroll av ekonomin, bland annat inom ramen för styrelsens uppsiktsplikt. Skälen för vårt ställningstagande framgår av revisorernas redogörelse i huvudsak. I anslutning till de revisionella slutsatserna från grundläggande granskning samt de fördjupade granskningarna 1, 4 och 7. Och det är kompetensförsörjning, upphandling och inköp och uppföljande granskning av bisyssla. Socialnämnden. Vi bedömer sammantaget att socialnämnden inte helt har bedrivit verksamheten på ett ändamålsenligt sätt. Vi bedömer sammantaget att socialnämnden ej har bedrivit verksamheten på ett ur ekonomisk synpunkt tillfredsställande sätt. Nämndens resultat mot driftbudget uppgår till minus 58,7 miljoner svenska kronor, vilket är en negativ budgetavvikelse på cirka 6,7%. Därigenom når nämnden ej heller fullmäktiges uppsatta mål för god ekonomisk hushållning. Nämndernas budgetavvikelse ska vara bättre än lika med 0%. Nu tillkom i november ett statsbidrag där det blev klart att man fick utnyttja. Och från att tidigare haft under de 2 sista månaderna en ökning utav underskottet på 87%, så gjorde att det här statsbidraget att ökningen gick ner till 44%. Vi bedömer sammantaget att nämndens interna kontroll ej varit tillräcklig. De åtgärder som socialnämnden vidtagit har inte varit tillräckliga för att motverka det ekonomiska underskottet. Arbetsmarknad och utbildningsnämnden. Vi bedömer sammantaget att nämnden inte helt har bedrivit verksamheten på ett ändamålsenligt sätt. Vi bedömer sammantaget att nämnden i allt väsentligt bedrivit verksamheten från ett ekonomiskt synpunkt tillfredsställande sätt. Vi bedömer sammantaget att nämndens interna kontroll inte helt varit tillräcklig. Samhällsbyggnadsnämnden. Vi bedömer sammantaget att nämnden inte helt har bedrivit verksamheten på ett ändamålsenligt sätt. Vi bedömer sammantaget att nämnden inte helt bedrivit verksamheten från ett ekonomiskt synpunkt tillfredsställande sätt. Vi bedömer sammantaget att nämndens interna kontroll inte helt varit tillräcklig.
Miljö- och byggnämnden. Vi bedömer sammantaget att nämnden inte helt har bedrivit verksamheten på ett ändamålsenligt sätt. Vi bedömer sammantaget att nämnden i allt väsentligt bedrivit verksamheten på ett från ekonomisk synpunkt tillfredsställande sätt. Vi bedömer sammantaget att nämndens interna kontroll inte helt varit tillräcklig. Kultur- och fritids- och ungdomsnämnden. Vi bedömer sammantaget att nämnden inte helt har bedrivit verksamheten på ett ändamålsenligt sätt. Vi bedömer sammantaget att nämnden i allt väsentligt bedrivit verksamheten från ett ur ekonomisk synpunkt tillfredsställande sätt. Vi bedömer sammantaget att nämndens interna kontroll inte helt varit tillräcklig. Överförmyndarnämnden. Vi bedömer att sammantaget att nämnden i allt väsentligt har bedrivit verksamheten på ett helt ändamålsenligt sätt. Vi bedömer sammantaget att nämnden i allt väsentligt bedrivit verksamheten från ett ur ekonomisk synpunkt tillfredsställande sätt. Vi bedömer sammantaget att nämndens interna kontroll i allt väsentligt varit tillräcklig. Norrbottens e-nämnd. Vi bedömer sammantaget att nämnden i allt väsentligt har bedrivit verksamheten på ett helt ändamålsenligt sätt. Vi bedömer sammantaget att nämnden i allt väsentligt bedrivit verksamheten från ett ur ekonomisk synpunkt tillfredsställande sätt. Vi bedömer sammantaget att nämndens interna kontroll i allt väsentligt varit tillräcklig. Vi bedömer att räkenskaperna i allt väsentligt är rättvisande. Vi bedömer sammantaget att resultatet enligt årsredovisningen inte är förenligt med de finansiella mål och delvis förenligt med de verksamhetsmål som fullmäktige uppställt. Kommunen når ett negativt balanskravsresultat för år 2023 efter disponering av medel från resultatutjämningsreserven. Vi riktar anmärkning mot socialnämnden för brister i ekonomisk måluppfyllelse samt för brister i styrning och intern kontroll av ekonomin. Nämndens ekonomiska utfall visar en väsentlig avvikelse mot budget samtidigt som nämnden därigenom ej heller når fullmäktiges mål för god ekonomisk hushållning. De åtgärder som nämnden vidtagit har inte varit tillräckliga för att motverka det ekonomiska underskottet. Skälen för vårt ställningstagande framgår av revisorernas redogörelse i huvudsak i anslutning till vår redogörelse över de revisionella slutsatserna från den grundläggande granskningen. Vi tillstyrker att fullmäktige beviljar ansvarsfrihet för kommunstyrelse och nämnder samt de enskilda ledamöterna i dessa organ. Vi tillstyrker att fullmäktige godkänner kommunens årsredovisning för 2023. Bodens kommuns revisorer, dag som framgår av digital signering, och det är den 15 april. Åke Karlsson, Tanja Antonsen, Per-Olof Planting, Mikael Sundberg, Kent Barkestedt, Arne Gustafsson och Per-Erik Karlsson. Slut. Tack så mycket för det. Nu är det ju så att i och med att en anmärkning riktat mot socialnämnden så kommer ju det här att hanteras då enligt god sed och kommunallagen, vilket innebär att revisionsberättelsen i sin helhet kommer att tas när vi har fått ett yttrande från socialnämnden. Och det kommer att ske på deras sammanträden den 14 maj om jag är rätt underrättad. Imorgon, ja. Jaha, imorgon kommer ni ta det då? Ja, men vad bra. Tack för det. Och då kommer vi att kunna hantera ärendet kanske redan på nästa fullmäktige. Tack så mycket för det. Tack för den informationen. Då ska vi se, Åke, hade du inte en punkt till? Inte som jag har förberett. Jaha, ja. Det hör till samma, ja, just det, så var det. Tack ska du ha, Åke. Du höll tiden också. Tack för det.
Då är punkten 4 en fråga från Egon Palo. Och det handlar om nedtagning av klocka som visar fel tid. Och Egon, vill du ställa frågan? Så varsågod. Gör så. Ordförande, ledamöter, åhörare, lyssnare och alla andra intresserade bodensare. Bästa ordförande Lena Goldkull. Den ovanstående klockan i Bodens centrum visar bara rätt tid 2 gånger i dygnet och så har det varit under flera år. Några försök under årens lopp har dock gjorts för att laga klockan och den har gått ett tag men sen stannat igen. Nu står tiden stilla i Bodens centrum igen sedan en lång tid tillbaka. Vi moderater skäms rent av när våra gäster undrar över en stilla stående klocka. Vi saknar förklaringar. Det verkar så att klockan inte går att laga. Så till frågan. Vad gör ordförande Lena Goldkull för att klockan ska tas bort från den väldigt synliga platsen i Bodens centrum? Sen har vi ytterligare ett tillägg. Och vi moderater vill gratulera Glenn på sin namnsdag. Ja. Tack för det. Och här ska då Samhällsbyggnadsnämndens ordförande Lena Goldkull då svara på den frågan. Varsågod Lena. Grattis Glenn. Egon Palo, Moderaterna, har ställt en enkel fråga till mig. Frågan gäller den stillastående klockan vid bussnavet i centrala Boden. Vad gör ordförande Lena Goldkull för att klockan tas bort från den väldigt synliga och viktiga platsen i Bodens centrum? Jag vill med anledning av detta anföra följande. På Samhällsbyggnadsnämndens sammanträde den 14 mars i år fanns följande information att läsa i samhällsbyggnadsförvaltningschefens rapport. Och den här informationen föredrogs även av förvaltningschefen under sammanträdet. Till våren kommer klockan vid bussnavet i centrala stan att restaureras. Det har inte varit lätt att hitta en urmakare som kan ta på sig ett sådant jobb. Men nu har vi äntligen hittat en i Piteå som tar sig an klockan. Med andra ord, eftersom klockan inom kort kommer att restaureras, om det inte redan har skett, har jag i nuläget inte för avsikt att göra någonting för att ta bort den vackra klockan från sin plats vid bussnavet i centrala Boden. Tack. Tack för det. Varsågod. Då tackar vi för svaret såklart och ser fram emot en fungerande klocka. Annars kan man sätta dit Moderaternas emblem också. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Lena, varsågod. Lena Goldkull. Jag kan garantera att vi kommer i alla fall från samhällsförvaltningen och nämndens sida inte att sätta dit Moderaternas märke istället. Men däremot så konstaterade jag nu på lunchen att den faktiskt gick, så det kan hända att den redan är restaurerad. Tack. Tack för det. Då är den punkten avklarad. Då går vi in på punkten 6 på dagordningen och ni som hänger med på Ciceron säger att det är 7, men för att allmänheten ska kunna hänga med så är det då punkten 6. Och det handlar om en kvalitetsuppföljning från kultur-, fritids- och ungdomsnämnden. Uppföljning och utvärdering av nyttjandefrekvens av anläggningar. Ja, delgivningar hade vi, det hoppar jag över. Då ber jag så mycket om ursäkt. Nu backar vi. Punkten 5 och 6 på dagordningen är delgivningar. Och det handlar punkten 5 om delgivningar av anmälda ärenden och punkten 6 delgivningar i sin helhet. Och de här är ju också utsända, kan vi då anse dem föredragna? Svar ja. Ber om ursäkt. Då är vi inne på punkten 6 och det handlar som sagt bara om en kvalitetsuppföljning från kultur-, fritids- och ungdomsnämnden. Och det rörde då en uppföljning och utvärdering av nyttjandefrekvensen av anläggningar och idrottshallar. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige godkänner kvalitetsuppföljningen samt utvärdering av nyttjandefrekvensen av anläggningar och idrottshallar. Varsågod.
I strategisk plan för 2024-2026 har kultur-, fritids- och ungdomsnämnden i uppdrag att utföra en kvalitetsuppföljning samt utvärdering av nyttjandefrekvensen av anläggningar och idrottshallar. Kultur-, fritids- och ungdomsavdelningen kan konstatera att bokningsläget i de anläggningarna som avdelningen hyr ut i föreningarna är liknande som tidigare år. Under den bokningsbara tiden är det högt bokningstryck medan de anläggningar som kan bokas även dagtid är av lägre tryck. Någonting som tydligt framkommer vid föreningsdialogerna är att det finns en saknad av en anläggning ämnad för fotboll och friidrott inomhus. Detta betyder att föreningarna har svårt att bedriva en konkurrensmässig verksamhet jämfört med de kommuner som kan erbjuda föreningarna detta. Tack så mycket för det. Då ska vi se. Ordet är fritt. Varsågod. Och här har Robert Lund, Sverigedemokraterna, begärt ordet. Varsågod Robert. Nej, den är inte igång. Den vill inte riktigt. Ja, det går bra. Det var så där var det på förmiddagen. Jo, precis. Oj, vad låg den? Så, ja. Tack herr ordförande, ledamöter och åhörare. Och jag får tacka för den kvalitetsuppföljning som vi diskuterar nu. Det jag anser det är lite grann att den är lite för generell. Alltså jag skulle vilja ha en lite tydligare uppdelning av hur nyttjandegraden är för de olika hallarna. Hur bokningarna ser ut och hur väl det nyttjas hallarna i sin helhet. Lite mer explicit vad hallarna används, hur de används. Så jag yrkar på en återremiss i ärendet för att få en mer specificerad kvalitetsuppföljning på hur hallarna utnyttjas. Tack för det. Är det någon fler som har begärt ordet? Ser inga fler händer. Då har vi att ta ställning till ett återremissyrkande här, så då frågar jag fullmäktige. Ska frågan avgöras idag? Ska frågan avgöras senare? Jag finner att frågan ska avgöras idag. Och då har vi ett förslag bara, och det är ju kommunstyrelsens förslag att fullmäktige godkänner kvalitetsuppföljningen samt utvärderingen av nyttjandefrekvenser för anläggningar och idrottshallar. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Svar ja. Punkten 7 på dagordningen handlar också om en kvalitetsuppföljning, och det är miljö- och byggnämnden, och det handlar om nämndens arbete under 2023 med alkohol- och tobakstillsyn. Och här är också kommunstyrelsens förslag att fullmäktige godkänner kvalitetsuppföljningen. Varsågod. Enligt miljö- och byggnadsnämndens verksamhetsplan ska nämnden lämna en kvalitetsuppföljning till kommunfullmäktige under våren 2024 gällande uppföljning av alkohol- och tobakstillsynen 2023. Miljö- och byggenheten har tagit fram en redovisning av verksamheten och föreslår att fullmäktige godkänner den. Tack för det. Ordet är fritt. Jag ser att vi har ingen på talarlistan när vi då är redo att gå till beslut. Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Ärende 8 på dagordningen handlar om ett svar på en motion från Peter Kristoffersson, Moderaterna, och Rigmor Åström, Moderaterna, och Anna Selin, Moderaterna. Och den handlar om att införa möjligheten för barnskötare att vidareutbilda sig på betald arbetstid till förskolepedagog. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige avslår motionen i den del som avser att ta fram förslag på en kompletterande utbildning för barnskötare för att på betald arbetstid utbilda sig till förskolepedagog. Och punkten 2 att fullmäktige avslår motionen i den del som avser att se över möjligheten att denna utbildning även ska kunna erbjudas till de som studerar mot barnskötare vid Lärcentrum i Boden. Och samt punkten 3 att fullmäktige avslår motionen i den del som avser att kostnadsberäkna ovanstående att-satser.
Vill inte du läsa? Nej. Jaha. Ja, det kan du göra själv. Varsågod Rigmor. Ordet är ditt. Rigmor Åström, Moderaterna. Tack så mycket och tack för svaret på den här motionen. När vi skrev den här så hade inte vi kännedom om att den här utbildningen var på gång överhuvudtaget. Så vi har inget annat yrkande. Däremot så vet vi ju om att det finns ett behov för ytterligare personal att gå den här typen av utbildning. Så att vi undrar ju om det nu kommer fler möjligheter att söka statsbidrag, avser då förvaltningen att göra det? Tack så mycket. Tack för det. Då har Johan Lund, Socialdemokraterna, begärt ordet. Varsågod Johan. Tackar. Jag tänkte börja med att yrka avslag på motionens samtliga 3 punkter och grattis Glenn på namnsdagen. Men jag vill också här försöka förklara varför, för allmänheten, de som har läst det här, kan få om de inte har läst det här så tänkte jag läsa upp det. Utbildningen som motionsskrivarna föreslår var en uppdragsutbildning från Luleå tekniska universitet. Och målsättningen var att de barnskötare som läste utbildningen skulle få ut en förskoleexamen via studier och genom att validera erfarenhet. Det visade sig vara felaktigt och de studerande fick inte någon universitetsexamen. Till slut fick det en så kallad lokal behörighet som lokalt i Bodens kommun döptes till förskolepedagog. Att utbilda barnskötare till en behörighet som lagstiftningen inte godkänner som legitimitetsgrundande är problematiskt av flera orsaker. Dels att det inte blir likvärdiga förskollärare och därför inte ska ha ansvar för undervisningen inom förskolan. Dels för att de tar upp en position i ett arbetslag som det behöver finnas en legitimerad förskollärare på om vi inom Bodens kommun ska kunna garantera att den undervisning som bedrivs håller rätt kvalitet och dels själva barnskötarutbildningarnas utformning. Barnskötarutbildningar kan bestå av olika innehåll. Vissa utbildningssamordnare har lägre antal poäng och vissa har högre. Vem som är behörig att antas till universitetsstudier styrs av högskoleförordningen, även om lärosätena kan besluta om undantag. Dels finns det också andra alternativ för att uppnå motionsskrivarnas beskrivna målsättning. Idag finns andra typer av utbildningsupplägg för personal som vill vidareutbilda sig inom förskolans område. Det finns exempelvis traditionella 3-åriga förskollärarprogram på distans eller den nya utbildning som förskoleutbildning erfarenhetsbaserad som vänder sig till barnskötare med yrkeserfarenhet på ett antal år beroende på studieort. Och det här är ju en komplicerad fråga och självklart kommer förvaltningen att, eller de har fått det i uppdrag så att säga, och vi kommer i nämnden att redovisa för hur det ser ut och hur de kan göra. Men självklart så ska de ju få den utbildning som finns och det är angeläget att vi utbildar både barnskötare, förskollärare men också att utbilda sig vidare beroende på vad det är för någonting för varje individ för att få arbetsmarknaden att vara attraktiv i Bodens kommuns skolor. Så att jag håller helt med motionsskrivarnas intention i den motionen som de har skrivit. Så det är bara på den detaljen som är beskrivet i motionssvaret. Så därför tycker jag det är en bra motion att skriva och det är bra att vi håller koll på det tillsammans. Så jag tackar för motionen på det sättet. Tack. Tack så mycket för det. Jag ser att vi har ingen fler på talarlistan och är vi då redo på att det går till beslut? Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Punkten 9 på dagordningen är också en motion. Och det är en motion från Tobias Sundberg, Moderaterna, och Johan Selin, Moderaterna, att begränsa omställningsstödet till förtroendevalda. Nu ska vi se, det var någon som reste sig i salen. Vad handlar det om? Okej. Ja, just det. Du lämnar sammanträdet. Du avgår väl inte, får jag hoppas. Du utgår, ja. Då ska vi se.
Sead kommer in som. För Erika Sjö så kommer då Sead Magdic in och har rösträtt. Men vi ska se om... Och Sverigedemokraterna har slutersättare. Då ska vi se, punkten 9 på dagordningen. Och det var som sagt var ett svar på motion från Tobias Sundberg, Moderaterna, och Johan Selin, Moderaterna, om att begränsa omställningsstödet till förtroendevalda. Och här är ju då kommunstyrelsens förslag att avslå motionen. Här har motionären då begärt ordet. Varsågod Tobias. Tack så mycket, herr ordförande. Ja, det är ju egentligen inga radikala så att säga förslag som vi kommer med i den här motionen, utan det är egentligen en ganska rimlig inställning i att vi vill begränsa helt enkelt beloppsbegränsningarna som är i den här, de här lokala föreskrifterna om omställningsstöd. Vi upplever att det i dagsläget är en väsentlig skillnad på den normala a-kassan som gäller för vanliga arbetande folk och för oss politiker. Den här diskrepansen är någonting som vi upplever bidrar till att dels gro på ett politikerförakt som redan finns och att dels så att säga ge lite ammunition till de som anser att politikerna skor sig själva egentligen på kommunala medel, på skattemedel. De förslag som vi har är alltså att man ska kunna få max 50% av sitt arvode. Där man ska bli diskvalificerad från att få denna fallskärm ifall man har ett arbete som man helt enkelt bara väljer att inte gå till. Och vi vill även att man tar bort de undantag som finns mellan samordning, alltså mellan arbete och att få ut den här arvodet. Den förklaring som vi har fått till den här motionen, varför den ska avslås, det är att vi ska följa SKRs rekommendationer. Men vi vill understryka här att det är verkligen bara rekommendationer som kommer från SKR. Och vi har ju även under tidigare år haft kommunala föreskrifter som har särskilt sig från SKR så att säga standardskrivelser. Varför inte så även i detta fall? Det finns ju ingen som helst anledning till att Bodens kommun så att säga ska ducka bakom SKRs standardskrivelse i just det här fallet. Vi är väl medvetna om att kommunen redan har en ansträngd ekonomi. Att då som Socialdemokraterna har gjort i ett senare ärende som vi ska behandla här, dessutom höja de här fallskärmarna som är för politiker. Det är någonting som sticker i ögonen för befolkningen i Boden. Och det är någonting som vi moderater absolut inte kan ställa oss bakom. Jag yrkar på bifall till motionen. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Och då har Beatrice Öhman, Socialdemokraterna, begärt ordet. Varsågod Beatrice. Tack så mycket ordförande, kommunfullmäktiges presidium, ledamöter, ersättare, sociala medier och press. Jag har möjligheten att idag ta ställning till 3 ärenden samtidigt eftersom det är ju 2 motioner som handlar om omställningsstödet för förtroendevalda och sedan det som Tobias nämnde ärendet som gäller ju återanpassningen till det som SKRs rekommendation handlar om. Anledningen varför jag kan göra det är eftersom det är utrönat att jag är den sista i Bodens kommun som går efter det gamla pensionsavtalet och som fortfarande är i arbetsför ålder. Alla andra har hunnit gå i pension eller har avslutat sina uppdrag. Det gamla pensionsavtalet är formulerat på det sättet att när man avslutar sitt uppdrag frivilligt eller ofrivilligt slutar allt precis den minuten man har lämnat sitt uppdrag och sen finns det en visstidspension som är beräknad efter uppdragslängd och det går ju naturligtvis alltså bara för de som har
heltid eller större delen av deltid, alltså mer än 40%. Och så snart som man då tar på sig ett annat uppdrag, då räknas det mot varandra. Anledningen varför man kom med SKRs-förslaget, om jag minns rätt, var faktiskt att man tyckte att den ordningen var för förmånlig, i synnerhet för riksdagsledamöter som har ju alla heltidsuppdrag. Och att man skulle anpassa förtroendevaldas situation till den vanliga arbetsmarknaden. Så det som står i ärendebeskrivningen då är ju, och det är alltså till det ärende som då snart kommer om återanpassningen, det är ju att SKR lämnade 2018 just det förslaget till bestämmelser om omställningsstöd och pension för förtroendevalda. Och de är ju inte kollektivavtalade, eftersom det är vi inte som förtroendevalda, och därför är det så att SKR då skickar rekommendationer till kommunerna som man då ska anta, och det stämmer att det finns ett utrymme för att kunna påverka innehållet. Och det är ju det som skedde här när de hade kommit till borden. Förslaget till bestämmelser ska underlätta och möjliggöra för förtroendevald att förena arbetsliv och uppdrag, och därmed har bestämmelser i möjligaste mån, skriver SKR, då anpassats till de pensions- och omställningsavtal som gäller för anställda inom kommuner och regioner, liksom för anställda på arbetsmarknaden i övrigt. Omställningsbestämmelserna tar sikte på aktiv omställning, aktiva omställningsinsatser och tidsbegränsade ekonomiska omställningsstöd, och de syftar till att öka möjligheterna för en förtroendevald att röra sig mellan arbetsliv och uppdragstid. Huvudprincipen är att samtliga omställningsstöd ska ses som tidsbegränsade stöd. Syftet med omställningsbestämmelserna är att öka möjligheterna för personer att kunna gå vidare i sin karriär. Och då har jag följande reflektion. Jag vet att när jag blev invald i kommunfullmäktige med drygt 40, då var det så att kommunfullmäktige i Boden hade den tveksamma äran att vara en av de äldsta genomsnittsåldrarna i kommunfullmäktigeförsamlingarna i hela landet. Det bibehöll vi också ett tag, men jag kollade, och nu är det faktiskt så, när ni tittar er omkring, då är det så att vi faktiskt har lyckats med att föryngra kommunfullmäktigeförsamlingen. Det är inte alls menat att vara någon passning till någon av oss. Jag kommer ju också att gå i pension så småningom. Att vi är för gamla. Det har att göra med att vi ska vara representativa för samhället, och när en fjärdedel är över 65, då är det också en fjärdedel som ska vara de som representerar oss i kommunfullmäktige. Och som vi pratade om på vår utbildning i morse, ska vi också ha respektive andel av yngre som ska vara representerade i vårt kommunfullmäktige, och vi vet att det i Sverige inte så är fallet. Och en väldigt stor anledning till det är att livet har förändrats för de yngre. Som, vi pratar om livspusslet. Vad har det att göra med politiken? Det har att göra med att man går en utbildning, man startar en karriär, man startar en familj, man köper en lägenhet, eller man hyr en lägenhet, man måste ha en bil. Man vill ha ett drägligt liv, och sen blir man invald av sitt eget engagemang in i en folkvald församling, och på grund av sina egna förutsättningar får man möjligheten att prova vingarna faktiskt på ett politiskt uppdrag som kanske tar över från den politiska karriären. Vi vet att det är en jättestor ära, det är en förmån, det är någonting som vi är otroligt stolta över. Men det är inte precis någonting som är en hobbyaktivitet. Det är otroligt krävande. Det är utsättande. Man blir offentlig person. Man försöker sitt absolut bästa att fullfölja sitt uppdrag. Och kanske lyckas man inte. Men en sak vet vi. Antalet personer som söker sig till förtroendeuppdrag sjunker i hela landet. Vi pratade i morse på utbildningen om några av dessa anledningar. Tuff debattklimat, svår situation i världen, stora konfliktsituationer, hård samtalston på sociala medier och så vidare. Så att jag från min position, som då inte har något omställningsstöd,
kan tycka att det är väldigt bra att SKR kom med ett förslag på att streamlina det här med det övriga livet för de människor som vill engagera sig politiskt. Jag tycker att det är otroligt viktigt att göra det. Med detta sagt finns det redan ett uppdrag på SKR, har jag läst, att det kommer att finnas en ny version av just det här avtalet. Det är ju inte så gammalt än, jag vet inte vilka förslag på ändringar de kommer att komma med. Men jag kan säga med den största respekt för alla förtroendevalda som är yngre än jag, det är viktigt att ha ett avtal som faktiskt går att hantera för yngre människor i arbetsför ålder och med heltidsanställningar eller alla andra aktiviteter, oavsett om man är student, varför man än gör det, för att ge utrymmet att kunna agera politiskt. Och med detta, nu är det så, det är ju 3 olika ärenden, så jag kan ju inte yrka avslag till 2 motioner och bifall till ett förslag samtidigt. Så jag börjar med att yrka avslag till motionen. Så. Tack för det. Då ska vi se, då har Robert Lund, Sverigedemokraterna, begärt ordet. Varsågod Robert. Tack herr ordförande, ledamöter, åhörare och press och övriga. Jag vill börja med att yrka bifall till motionen i dess helhet. Jag tyckte det var ett bra anförande av Tobias Sundberg rörande vad motionen gällde om, och vi ställer oss till fulla bak i det. Vi vill inte heller bidra till det politikerförakt som det kan utgöra att politiker skor sig på kommunala skattemedel. Så bifall till motionen. Tack för det. Nästa på talarlistan är Anders Pettersson. Jaha, replik. Du begärde replik. Ursäkta, jag såg igen. Replik. Beatrice Öhman, Socialdemokraterna. Varsågod. Jo, tack så mycket. En kort replik är ju då att när man tog det här omställningsavtalet i SKR fanns det inga anmärkningar från några partier, om jag är rätt informerad. Och alla kommunerna i Norrbotten har redan antagit det nya rakt av som det gjordes då. Det var vi som gjorde en egen version, och det vi nu vill göra det är att anpassa oss till det som de övriga kommunerna redan gör. Tack. Tack för det. Då, Anders Pettersson har begärt ordet. Bodenalternativet. Varsågod Anders. Ordförande, ledamöter och åhörare av alla slag. Det är som Beatrice Öhman säger, det är ju egentligen 3 ärenden som hänger ihop. Det blir lite komplicerat när det nu är upplagt på det här sättet. Men vi får försöka förhålla oss till det. Jo, visst är det bra med rekommendationer och annat som kommer ifrån centralt håll. Men vi kommer ändå aldrig ifrån det kommunala självstyret. Vi har möjlighet att utforma saker och ting på det sätt vi tycker är lämpligt i våran kommun och förhålla sig till det. Och av den anledningen så håller jag med Tobias att vi har ju alla möjligheter själva att utforma de här sakerna som vi tycker att det är lämpligt. I den här motionen som på något sätt känns det som att vi tar debatten för alltihopa på något sätt. Därför att här har vi flera saker som hänger ihop med varandra. När det gäller Moderaternas motion så skiljer den sig lite grann ifrån våran motion rent tekniskt med några små grejer. Däremot är intentionen densamma. Våran intention, och som jag tolkar det även Moderaternas intention, det är ju att man ska begränsa det här omställningsstödet, titta på andra former för det, vilket i slutändan ska innebära att man ska sänka de här ersättningarna. Av den anledningen så kommer vi att yrka bifall till Moderaternas motion och naturligtvis även bifall till våran egen motion.
även om det är vissa små tekniska skillnader där. När det gäller ekonomi överlag så är det ju så. Idag lever vi i det förhållningssättet att vi ifrån fullmäktige, vi ger våra kommunala verksamheter i uppdrag att effektivisera saker och ting. Man ska spara pengar. Vi har en begränsad ekonomi. Vi har begränsade resurser att förhålla oss till. Och av den anledningen så handlar det mycket om besparingsåtgärder i de kommunala verksamheterna. Och då känns det ju verkligen som att det är att gå stick i stäv med den arbetsordningen när man då som i kommande ärenden föreslår att man ska höja den här omställningsersättningen. Vi tycker att det är iögonfallande att man går fram med ett sådant förslag. Jag har räknat lite grann och jag säger inte att mina beräkningar är fullständigt klockrena och exakta. Men jag tycker att det kan ge en bild över vad det egentligen är vi pratar om idag. Och jag har skickat en bild till Ingelina som jag hoppas att vi ska få fram på våran storbild. Där kom den. Och jag räknade lite snabbt på några uppdrag som kommer att vara berörda av det här. Om man tittar på uppdragen 1 och uppdragen 2 och uppdragen 3 så känner ni igen det att det handlar om uppdrag som rör ordförandeskap i olika former i våran kommun. Skulle man nyttja det förslag som man nu lägger från majoriteten fullt ut, om jag säger så, då ser ni i den högra kolumnen vilka belopp det skulle kunna handla om. Det skulle kunna handla om belopp på över miljonen och kanske ytterligare 1 miljon för de tyngsta uppdragen. Och då tycker jag i det sammanhanget också att det är intressant att se vad skulle en anställd på kommunen, till exempel en drifttekniker på fastighetsavdelningen, ha för skyddsnät i sitt arbete. Han har ju a-kassan att förlita sig till. Och vad handlar det om för belopp? Ni ser själva ungefär vad det skulle röra sig om. Och det där är ju säkert olika beroende på hur länge du har varit anställd, hur mycket du har tjänat in i a-kassa och liknande. Det är just de här nivåerna som vi tycker att man måste ha ett perspektiv omkring. Och av den anledningen så tycker vi inte att man ska räkna upp de här omställningsersättningarna. Utan man ska titta på alternativ där man kan begränsa dem. Därför att, precis som Tobias säger, det här sticker i ögonen på folk som är ute på byn. I vårat sätt att se på det är det här orimliga nivåer när man tittar på kommunal verksamhet överlag och hur vi ska förhålla oss till det här. När det gäller just det här ärendet så som sagt bifall till Moderaternas motion. Tack. Tack så mycket för det. Då ska vi se, då är nästa på talarlistan Conny Sundqvist, Vänsterpartiet. Varsågod Conny. Tack för det ordförande. Ja, det mesta har blivit sagt. Jag tyckte att Tobias Sundberg hade ett utmärkt anförande när det gäller just den här motionen. Jag ska börja med att yrka bifall till motionen för att tydliggöra det. Sen vill jag också nämna att Vänsterpartiet i Boden är väldigt övertygade om att just sådana här övergångsstöd, omställningsstöd är av ondo. Det är alltså ingenting, vi ser inte ett politiskt uppdrag som ett arbete som du ska ha någon sorts a-kassa ifrån. Utan det här handlar om ett politiskt uppdrag. Och när det är avslutat så bör du heller inte få ersättning för det. Tack. Tack så mycket för det. Då är nästa på talarlistan Emma Snellman, Kristdemokraterna. Varsågod Emma.
Jag håller också med om allt det som både Tobias och Anders har sagt och vill yrka bifall till motionen. Tack för det, Emma. Då har vi Astrid Sundström Lindström, Centerdemokraterna, som har begärt ordet. Varsågod, Astrid. Vad sa jag? Sa jag det? Centerpartiet. Välkommen. Jag har många på talarlistan idag. Vem vet om det kanske är riktigt höger när jag säger så här att... tack ordförande förresten. Varsågod. Nej, men det är en fråga som man kan fundera jättemycket över. Och vad som ger förakt för de som jobbar politiskt. Det är ju tyvärr ganska mycket förakt för de som jobbar politiskt. Alltså man ser ner nästan på de som faktiskt tar på sig en roll som inte alla gånger är så lysande roliga att ha. För vad man än säger och vad man än gör så kan man få väldigt mycket på sig. Både inte så trevligt alla gånger. Jag tänker så här att om man kliver på, alltså för en fritidspolitiker som jag är, alltså pensionär dessutom, så är det ju inga problem. Jag gör mitt jobb, jag kan jobba väldigt mycket med politik därför att jag har tid eller om jag har ork och så vidare. Och jag får ju då de ersättningar jag har rätt till. Och sen när jag slutar så slutar jag med det och så får jag väl hitta med någonting annat. Men om jag tar på mig en roll som ordförande i en nämnd som är ganska omfattande så kan jag som inte göra så mycket annat. Jag har det. Jag kanske har ett jobb från början, ganska välutbildad, bra lön och har utsikter att göra ännu bättre lön ju längre jag jobbar. Och så tar jag på mig det där uppdraget som jag kanske får vara 4 år. Sen kanske jag blir avsatt. Puff, efter valet. Eller så kanske jag får hålla på 8 år. Och under den tiden så hinner det arbetsliv som jag har påbörjat har hunnit förändras ganska mycket. Jag kanske inte kan gå tillbaka till det jobb jag hade. Och inte utan att kanske utbilda mig vidare. Jag tycker det är rimligt att man har ett omställningsstöd. För det uppdrag man gör och uppdrag man utför. Och man är inte tjänsteperson. Man har inte en chefslön. De kan också bli avsatta och då får de en hel massa pengar då. För oftast är det ju så på det viset. För man vill ju ha bra personer som styr. Så jag kan inget annat att göra än att alltså yrka på avslag på motionen. Det är jätteviktigt att vi har personer som vågar och tar sig tid och ork och satsar på det som vi behöver. Sen vem som vinner valet, det är en helt annan sak. Nästa mandatperiod så kan det vara något helt andra som sitter med ordförandeposter och det vet vi inte. Så det är hela tiden, det politiska livet är ju inte tryggt. Så ja, som sagt jag yrkar avslag på motionen. Tack. Tack så mycket för det. På det anförandet har då Robert Lund begärt replik. Varsågod Robert. Tack herr ordförande. Alltså Astrid, det är ju inte omställningsstödet per se som vi yrkar avslag till, utan det är storleken på omställningsstödet som vi yrkar avslag till. Vi anser att det är ett väl avvägt förslag som Moderaterna har när det gäller omställningsstödet, inte att det ska avskaffas på något vis. Tack. Sen har Anders Pettersson också begärt replik på Astrids anförande. Varsågod. Tack ordförande. Jo, för tydlighetens skull Astrid, det är ju ingen i den här församlingen som har sagt att omställningsstödet ska försvinna. Vi har diskuterat och vi har föreslagit i våra motioner om att man ska se över omställningsstödet, man ska reducera det, men det ska naturligtvis finnas kvar. Det är ingen tvekan om det. Men det är nivån på stödet vi pratar om. I våra motioner har vi haft lite olika synpunkter på hur lång tid man skulle få det här stödet. Och vi har pratat om 8 månader och Moderaterna har pratat om 6 månader.
Men att det ska finnas ett omställningsstöd, det är det ingen tvekan om. Tack. Tack. Svarsreplik där, varsågod Astrid. Jag tänker att 6 månader och 8 månader är för kort tid faktiskt. Det kan gå. Och jag tänker så här, om det går på 8 månader, då har man ett annat jobb. Då kan man avsluta helt och hållet. Och sen har det fråga om den etik och den moral man har, tänker jag. Och visst kan man säga att 85% var det förslaget nu. Då kan jag tänka mig att 80 skulle räcka som... Alltså, det kan man ju fundera på, storleken. Men det ska vara en möjlighet. För om man säger att man, beroende på hur lång tid man har avstått från den möjlighet till karriärstege som man har inom arbetslivet. Det ska man kunna fortsätta med. Jag vidhåller mitt avslagsyrkande. Tack. Och då hade Tobias Sundberg också begärt replik. Varsågod Tobias. Tack så mycket. Jag har väl lite ord jag hade begärt där, va? Inte replik. Vi tolkar det som att det var en replik. Men... Vi tar det som en replik då. Ja. Då begär jag väl replik på Astrid Sundström Lindström här. Men jag har ju hört även utav andra ledamöter här att det skulle vara svårt att locka människor att ta politiska uppdrag ifall man inte ger dem en häftig fallskärm på köpet. Och jag tror inte att det är fallskärmar som gör att folk lockas in i politiken. Astrid, du sa att folk skulle lämnas utan skyddsnät ifall man skulle genomföra den här motionen. Och som du ser så är det ju absolut inte det som är föreslaget. Utan vi har en ganska väl avvägt här att man ska få maximalt 50% och det ska vara under som längst tid 6 månader. Och att det sen också ska samordnas med alla andra typer av stöd som man får. Det är en väldigt, väldigt väl avvägd motion det här. Det du säger Astrid om ersättningsnivåerna. Varför ska en politiker ha nästan 5 gånger så högt stöd som vad en drifttekniker har ifall de blir arbetslösa? Det är inte rimligt att ersättningsnivåerna för politikerna ska vara så oerhört mycket högre än vad det är för gemene arbetande person. Du pratar om etik, Astrid. Det här är etik. Det är inte etiskt att besluta om att ge egna förmåner till sig själv som är 5 gånger så stora som vad samhället i övrigt får. Tack så mycket. Tack. Du får ställa dig på talarlistan. Ja, du hade svarsreplik. Var det du begärde? Då får du vänta, Conny, på det anförandet. Vi har 2 talarstolar. Det är bra om ni använder dem så att vi får lite bättre flöde. Jo, du är på talarlistan. Jag tänker så här. Det här är inte för... Alltså det här är ett som det kommer... Vi vet ju att det kommer ett förslag senare. Som inte handlar om de personer... Man kan ju säga exakta de personer som är här idag. Som har de ordförandeposterna som man har idag. Utan det är en principfråga. Och har SKR gått ut med en rekommendation så är den väl genomtänkt. Och den används över hela landet. Kanske inte i alla kommuner, men i väldigt många. Ju mer fasta regler vi har, desto bättre är det. För då är det inte godtycke. Då är det inte utifrån vilken person det är frågan om. Utan det är frågan om vilken roll man har. Och jag måste säga, alltså det är ganska fräckt. Jag kan ta vilket yrke som helst. Om man säger att vi tar då ett vårdbiträde, går in i politiken och jobbar i 8 år. Har ju också den rätten att få det omställningsstödet. Möjligheten att med det liv man har fått leva, och nu menar jag inte lyxliv, utan det liv man har fått leva i ökade kunskaper, ökade kontakter, man har fått se helt andra möjligheter än man har haft förut. Man går in i en helt annan bana och man kan göra väldigt många år framåt i samhällets tjänst. Jag kommer aldrig någonsin själv hamna i det läget. Så jag behöver inte, det är inte absolut inte för min egen sak jag pratar. Absolut inte. Men jag vet att det är väldigt
viktigt att man har den möjligheten. Jag missunnar ingen att få ett omställningsstöd. Från vilket yrke som helst. Tack. Tack. Och då Conny, hade du begärt replik. Varsågod, Conny Sundqvist. Hallå? Nu. Ja, tack så mycket ordförande. Ja, Centerpartiet var ju med och tog fram den så kallade jobblinjen för länge sedan. Och jag undrar hur det rimmar just med den jobblinjen att då de som har ett arbete att återgå till inte behöver återgå till arbetet utan istället kan utnyttja ett sådant omställningsstöd. Det hade jag velat ha ett svar på. Tack. Tack. Då ska vi se så att vi har ordning på talarlistan här. Då har Leif Pettersson begärt ordet, efter honom Håkan Jansson, sen Maria Nordmark Wikström och sen Beatrice Öhman. Det är bra om ni är förberedda. Varsågod, Leif. Tack herr ordförande och tack alla andra som lyssnar och tycker att det här är en intressant debatt. Av den här debatten kan man ju få intrycket att det är varenda människa här inne i den här församlingen som kommer att få ett omställningsstöd och få ganska bra ersättning under den tid om man nu skulle bli av med sitt uppdrag. Anders har visserligen visat på vad några få skulle få. Men av Tobias anförande kunde man få det intrycket. Och jag vill med en gång säga det att det stämmer ju inte. Det är ju så att det här omställningsstödet skulle ju möjligen falla ut efter ett val. Det är ju inte ens säkert att det faller ut på de personer som skulle kunna vara föremål för det. I våran kommun, så om jag har räknat rätt, kan det vara 2 eller 3 personer för närvarande som det handlar om. Men vad vet jag vad de har för möjligheter efter ett val att gå vidare på alldeles egen kraft. Det vet ingen av oss. Men det finns också de som inte har det. Och jag har ett mycket bra exempel på det. Det var en person som tror han var 24 år när han hoppade på sitt uppdrag. Han hade sitt uppdrag i 16 år. Efter det så fick han inte fortsatt förtroende från sitt parti utan han hamnade utanför. Han var processtekniker på en tung industri i Norrbotten. Och hade alltså ett ganska bra, välbetalt jobb för att vara inom industrin så att säga. Då gjorde han ju naturligtvis så efter att han hade blivit av med sitt uppdrag att han ringde till sitt företag och säger hej, här är jag, nu vill jag komma tillbaka. Då kliade de sig i skallen och så tittade de i sina rullor och sa är du verkligen anställd här? Och han hade varit tjänstledig hela tiden, han hade fått sina papper på att han var tjänstledig år efter år. Är du verkligen anställd här? Säger HR-avdelningen. Ja, jo det är jag ju naturligtvis. Jag heter ju det och jag har det här personnumret. Ja just ja, här ja. Längst ner på lite övrigt där fanns han noterad. I det här stora företaget som ska gå med sådana liksom vara ett föredöme för alla i de här frågorna. Jaha, men kan jag komma tillbaka och börja jobba då? Ja men kom du så får vi se om vi kan hitta på någonting. Ja, vad han fick göra det var att gå och sopa och städa inne i den stora maskinhallen. Det var vad man kunde erbjuda han. Från att ha varit en processtekniker som hade ansvar för hela produktionen under de skift han gick och så vidare. Så ska han gå och städa då. Enbart beroende på att han hade varit politiskt aktiv under 16 år. Han var inte speciellt gammal. Hela hans familj. Under tiden skaffade sig familj, barn, alltihop. Om han inte hade haft möjlighet. Han hade egentligen inte möjlighet. Men sen så då lyckades man skaka fram möjligheter till han att kunna gå vidare med ett omställningsstöd. Och han fick möjligheter att utbilda sig vidare. Han hade ju inte en speciellt lång utbildning i botten. Men han kunde gå vidare, han kunde utbilda sig och ha idag ett jobb så att han klarar av alltså ett vettigt jobb helt enkelt. Det är ett bra exempel på hur ett sånt här omställningsstöd kan användas.
Men det är inte alls säkert att, att ett omställningsstöd behöver användas på det här sättet. Och jag vet inte under hur lång tid han behövde använda det heller. Om det var precis under den utbildning som han behövde genomgå för att kunna klara av att få ett nytt jobb. Jag tror att det är viktigt att man funderar utifrån människan i det här fallet. Och inte utifrån några andra utgångspunkter. Det är ju människor vi har att göra med här. Och jag kan ju titta mig runt här och säga att det är ju ingen av er som har de där, i stort sett ingen i alla fall, som har de där nivåerna som Anders plockade fram som driftstekniker inom kommunal. Många av er har ju helt andra omställningsstöd via era kollektivavtal. Och det är bra, så ska det vara. De kollektivavtalen gäller för oss, eller för er som är anställda. Jag är ju pensionär, så jag behöver ju inte, liksom precis som Astrid, inte jag beroende av det här på något sätt. Och jag tror att det är väldigt viktigt att om vi ska kunna rekrytera människor till politiska uppdrag i framtiden, så måste vi också kunna visa att det finns en möjlighet, även om du är ung, att komma vidare sen efter. Inte så att jag tror att man tar uppdragen på grund av det. Långt ifrån. Man tar uppdragen av intresse av att man vill förändra samhället, att man vill vara med och påverka. Av att man brinner för en idé. Eller brinner för en fråga. Så är det. Men sen kan man ju då på olika sätt hamna eller få förtroende från sitt parti att hamna på ett uppdrag som gör att man blir ganska obsolet i arbetslivet i övrigt. Man har inte kvar den kunskap som man behövde för att behålla sitt jobb. Och det går fortare och fortare överallt. Det vet ni allihop. Jag vet inte om många av er skulle kunna vara ifrån ert arbete i 1 år ens. Och ni skulle klara av att bara kliva in sen igen. Kanske några av er, men långt från alla. Så ser arbetslivet ut idag. Och det innebär att vi måste också se till att de som är villiga att ta på sig politiska uppdrag och som är i arbetsför ålder får möjlighet att sen efter det också gå vidare och ha en framtid helt enkelt. Det var ju faktiskt en här från talarstolen som tyckte att det här med hela omställningsstödet skulle avskaffas. Och det var ju Vänsterpartiet. Och nu verkar ju Vänsterpartiet vara ensamma om just den uppfattningen. Men jag tror att det är viktigt att man har en nivå på omställningsstöden så att man kan faktiskt använda dem. Det kommer vara jag tror inte att det kommer vara i något fall som man använder tiden fullt ut. Utan jag tror att det kommer vara så att man använder det här ett tag, maximalt 1 år och sen så, eller runt 1 år och sen så kommer man att kunna gå vidare på ett nytt jobb. Men det är bara vad jag tror. Det måste finnas gränser för hur omställningsstöden kan användas. Så med det vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag att avslå den här motionen. Och jag förstår att vi nu tar debatten i alla 3 ärenden på en gång så att vi inte behöver gå upp och upprepa oss längre fram. Utan att vi liksom när vi har haft debatten så ska vi vara färdiga. Tack för det. Tack för det. Då ska vi se, då har vi ett replikskifte avklara först. Ursäkta Håkan, men det var Robert Lund som hade begärt replik på Leif Pettersson här. Varsågod. Ursäkta att jag tryckte undan dig. Ordförande. Det är ju som sagt, jag sa tidigare, det är inte själva omställningsstödet vi egentligen debatterar, utan det är storleken fortfarande. Och du gjorde en referens till någon som var tvungen att gå och städa i en stor industri. Ja, om jag blir arbetslös då måste jag söka det jobb som jag kan få. Om det då att jag måste städa, ja men då får jag ju städa enligt de regler som a-kassan har. Det är inte svårare än så. Tack. Och Conny Sundqvist hade också begärt replik på Leif Pettersson. Varsågod. Jo, jag tänkte.
Har jag ordet, ordförande? Ja, varsågod. Tack, ordförande. Jag har sagt så. Ja, vi hade ju en liten historieberättelse här från början och den var intressant. Men jag tänker att när vi ändå är inne på spåret så ska jag också berätta en historia. Det fanns en gång en kommunpolitiker som hade ett fint arvode från en kommun. Men valde sedan att, eller han fick inte nytt förtroende från väljarna. Då var det så att han hade ett arbete att återgå till. Men valde helt enkelt att inte göra så. Utan istället accepterade han ett omställningsstöd från en kommun. Är det också ett rimligt förhållningssätt enligt Leif Pettersson? Då, varsågod Leif, då får du klara av bägge två replikskiftena här. Ja, jag ska försöka göra det. Första till Robert då, alltså, det är ju så att nivåer måste vara till så att de är användbara. Och de nivåer som föreslås i de här motionerna är enligt min uppfattning inte användbara. Därför avslag på motionerna. De kommer inte att leda till dit vi anser att man ska komma med ett omställningsstöd. Men där har vi olika uppfattningar. Vår uppfattning är att de här nivåerna inte skulle räcka till. Till Conny då. Ja, det är ju så här att alla omställningsstöd, även i det ärende som vi kommer till lite längre fram här. Alla omställningsstöd kommer att avräknas mot andra ersättningar. Så är det. Sen så kan man ju då fundera på vad det är. Alltså det här är att man har ett jobb att gå till. Ja, men vilket jobb är det och hur kommer det att fungera? Jag kan inte uttala mig om det. Jag vet inte vad det handlade om. Så att det blir liksom för mig blir det en icke-fråga. Men det rimliga är ju att man går tillbaka till det jobb man har haft. Det måste vara utgångspunkten för alla människor som överhuvudtaget har ett politiskt uppdrag. Men i många fall så går inte det. Därför så krävs det ett omställningsstöd. Tack, då är det replikskiftet avslutat. Du får ställa dig på talarlistan. Då går vi till Håkan Jansson, Socialdemokraterna. Jo, du har yttranderätt givetvis. Jo, men du står på talarlistan. Talarlistan ser ut enligt följande. Håkan Jansson, sen Maria Nordmark Wikström, Beatrice Öhman, Sead Maglish och Bo Strömbäck. Varsågod Håkan. Och Tobias hade ställt. Ordförande, presidie, ledamöter, åhörare. Mycket är sagt och allt ska jag inte upprepa. Men jag vill ändå vara tydlig med att omställning, det är omställning och ingenting annat. Det är vanligt förekommande på arbetsmarknaden och det jag känner bäst till det är det på det avtal som finns på den statliga sektorn. Men det finns även avtal för personal som jobbar i kommun och region. I SKRs kommentarer så har man på första sidan, sista stycket, beskriver det så här. Omställningsbestämmelserna tar sikte på aktiv omställning. Aktiva omställningsåtgärder och tidsbegränsade ekonomiska omställningsstöd. Detta i syfte att öka möjligheterna för personer att kunna gå vidare i sin karriär. Vilket följer arbetslinjen. Modellen blir också mer lik vad som gäller för anställda i kommuner, landsting, regioner och kommunalförbund. Det är vad parterna säger, eller vad arbetsgivarrepresentanten i SKR säger i rekommendationen till de bestämmelser man har skickat ut på förslag att anta. Jämförelser är bra, Anders. Om man då vill jämföra så hade det ju varit mer rättvisande att jämföra med en tjänsteman i motsvarande lönenivå. För det finns ju. Det finns ju även tjänstemän med högre löner än de vi har pratat om här.
Så att vill man göra jämförelsen om hur ett omställningsavtal faktiskt fungerar och är tänkt av parterna att det ska fungera när man har tecknat avtal för anställd personal. Då ska man ju göra jämförelsen så. Och med det så vill jag då yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det. Då har vi ett replikskifte att klara av. Först varsågod, Anders Pettersson hade begärt replik på Håkan Jansson här. Varsågod. Tack ordförande. Och Håkan, jag hade inte ambitionen att göra någon fullständig analys över hur det ser ut på arbetsmarknaden och kopplingen mot politiken. Utan min ambition det var att visa skillnaderna som kommer att förekomma. Och då är det precis som Tobias säger. Här handlar det om en skillnad. 5 gånger så mycket har man möjlighet att få ut i ersättning om man utnyttjar systemet fullt ut. Och det är det som vi tycker är orimligt. Sen finns det personer på tjänstemannasidan som ligger på en annan nivå. Det är jag helt medveten om. Och min ambition var inte att vi skulle ha en fullstäckande bild över de bitarna. Men skillnaden är 5 gånger mellan de här uppdragen som jag redovisar på bilden. Det kommer man inte ifrån. Tack för det. Då en replik här, Håkan Jansson på det inlägget. Varsågod. Ja, skillnaden är stor. Men skillnaden den är stor därför att ansvaret skiljer. Det är ansvarsnivån som man i så fall får jämföra för att få en relevans i hur det slår. Tack för det. Då Maria. Tack ordförande. Ja, då sitter vi här i salen igen och tittar på girighetens ansikte. Vi började den här perioden med att vi höjde våra egna arvoden när vi var ordförande. Och nu tänker vi höja någonting som vi ska få när vi inte är ordförande. Till en orimlig gräns som man ska jämföra med en knegare som jag. Och jag har också fått städa. Leif. När jag blev utan jobb. Sen Astrid. När man sitter som ordförande i 1 eller 4 eller 18 år så har man ju faktiskt lön under tiden, eller hur? Så din jämförelse var helt orimlig. Den här debatten har farit i min värld alldeles helt galet. Även om jag stödjer Moderaternas motion så tycker jag att jag begär en återremiss på det här ärendet. Det är inte okej det vi sitter och pratar om nu. Det är varken äpplen eller päron. Tack. Tack för det. Jo. Du, vi måste ha en motivering till ditt återremissyrkande. Vi behöver titta på rimligheten i den här kommunen där vi är i, jag vet inte vad, på konkursens brant. Vad har vi för utrymme till de här höjningarna efter nästa val till exempel? Eller kommer de att komma före? Vi har ju redan varit med om en ordförande som gick med omställningsstöd fastän personen mig veteligen hade ett arbete att gå tillbaka till. Jag finner fortfarande inte en möjlighet. Du måste sätta ner det där på papper. Ja, då gör jag det och återkommer. Ja, gör så. Tack. Du måste definiera det där så att vi har någonting att reda ut. Tack. Då går vi åter till talarlistan här. Då hade Beatrice Öhman begärt ordet. Det börjar vara ett tag sedan nu. Sen Sead Maglic. Tack ordförande. En komplettering i saken är ju då att det betyder
att egentligen alla kommuner som har ställt sig rakt av bakom SKRs förhandlade rekommendation som då som sagt alltså togs utan anmärkning där, inklusive de kommuner som till exempel är moderatstyrda i Norrbotten borde ju då ha sänkt just till den nivån eftersom det betraktas som orimligt och det märks att vi inte är av samma uppfattning i det och det är en sakfråga. Däremot riktar jag mig nu till presidiet. Vi hade en fantastisk utbildning i morse som jag verkligen tackar för. SKR var på besök hos oss i kommunfullmäktigeförsamlingen under hela morgonen där vi pratade om hot och våld mot politiker. Hur tufft det är att vara utsatt för samtalston. Men vi pratade också och diskuterade i våra grupper om samtalstonen vi har med varandra i politiken inom våra egna partier och mellan partierna. Och att en konsekvens är att man själv censurerar sig för att inte driva på påbörjade konflikter. Därför tänkte jag säga så här. Den andra politikern, den andra ledamoten som sa någonting om att man inte skulle engagera sig politiskt utan att få en häftig fallskärm. Det är inte det jag sa och jag har ett namn. Det var ett klassiskt exempel för det vi pratade om i morse om hur man inte ska bete sig i kommunfullmäktige. Och sen tänkte jag att den har allra högsta respekten för Astrids etik och jag tycker inte heller att den ska utmanas med att säga att man själv har en bättre etik än hon. Om jag med detta nu har höjt konfliktnivån ännu mer eftersom jag har valt att inte själv censurera mig, då är det väl så det blir. Men det här var helt enkelt inte okej, Tobias. Så. Tack för det. Då Sead Maglic. Bosse var nästa talare. Tack ordförande, ledamöter. Jag vill ställa en fråga till oss allihopa. Vad pratar vi om? Är vi politiker i Bodens kommun mindre värda än de andra politiker i de flesta kommuner som har omställningsstöd enligt SKR? Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Det är mer lika landet över. Tack. Tack. Då har Robert Lund begärt en replik på det anförandet. Varsågod Robert. Tack herr ordförande. Sead Maglic, är vi politiker mer värda än andra arbetare i den här kommunen? Ställer jag mig undrande då. Tack. Då var det replikskiftet avslutat. Då går ordet till Bosse Strömbäck. Varsågod Bosse. Tack ordförande, fullmäktige, kamrater och alla övriga som hör det här. Jag hade tänkt väldigt kort bara säga till kamraten Leif på en replik att jag tycker faktiskt att städerskor och städherrar är väldigt viktiga. Jag kanske övertolkar dig, men när du ställde de här olika sakerna mellan yrkesgrupperna så tolkar jag det då, rätt eller fel, med att det var någon slags degradering. Jag kan tänka mig att han fick behålla jobbet, fick fortsätta att förhandla, kanske utbilda sig vidare och annat. Kopplingen där mot städeriet på något sätt tycker jag visar att den här diskussionen har blivit eliternas argument mot vanligt folk. Varför jag blir glad att ordförande gav mig ordet istället? Jo, jag vill ändå att vi ska vara raka och ärliga med varandra. Vänsterpartiet har en väldigt klar linje här. Vi har partiskatt. Vi har gått ut med samma i riksdagen och i EU-parlamentet. Så betalar samtliga en partiskatt för att man inte ska bli politiker och leva på politiker. Och den partiskatten går till att utveckla partiet. Samtidigt tycker jag det finns skäl att säga att i dagarna har ni säkert sett att det finns en EU-rapport. Den EU-rapporten säger att vi är nu Europas
ojämlikaste land. Det blir man inte. Det skapas. Och då måste vi undra, hur har det kunnat skapas? Och vem har skapat? Jo, jag tror att det är skapat med sådana här diskussioner där eliten i många stycken hela tiden har kraft och styrka att på olika sätt och olika argument vinna alla debatter och diskussioner. Det är inte alls många år sedan som vi som sitter här inne är lite äldre vet att det skiljer inte mycket från människorna som jobbar i den direkta produktionen här på olika, i tekniska, i städet, ute på skolan och annat. Det skiljer inte speciellt mycket upp till chefsnivåer. Hur ser det ut idag? Det handlar om 2-3 gånger ibland som man har. Nej, kamrater, vi kan argumentera hur länge som helst. Jag har inget yrkande, jag ska aldrig ha yrkat någonting. Men det pågår en debatt runt omkring i Stockholm om en människa där som kanske inte, som det upplevs att har gått lite grann egna ärenden. Jag lägger mig inte i den debatten. Men jag tycker vi kan fundera på den debatten här inne också. När vi driver frågorna utifrån våra synpunkter om vars vi vill någonstans. Om vi stannar upp och tänker lite grann, ordförande, så kanske det är viktigare att vi stoppar upp och återvänder till att vi inte är det ojämlikaste land. Och då kanske det här är ett litet bidrag med att gå före gentemot alla andra kommuner som ni högaktar för att de har gått den andra vägen. Tack ordförande. Då ska vi se, på det anförandet har då Leif Pettersson begärt replik. Varsågod. Tack ordförande. Jo, Bosse, exemplet med städare handlar inte alls om att nedvärdera städjobb på något sätt. Men man måste ju ändå se att det är en viss skillnad mellan att ha ett uppdrag som heltidspolitiker och för den skulle också som drifttekniker i en tung industri och att sen bli hänvisad till att gå och städa under maskinerna. Det finns en viss skillnad där. Det var det jag ville säga med det exemplet. Sen bara en reflektion över det här med ojämlikheten. Jo, tyvärr är det ju så att Sverige sticker ut på den punkten. Men det beror ju inte på att det är politiker som har via omställningsstöd tillskansat sig, enligt er uppfattning då, otillbörliga ersättningar. Utan det handlar ju framförallt om skattepolitiken i det här landet. Och där är du väl medveten om, Bosse, att det handlar om helt andra saker än sånt som vi kan påverka från den här församlingen. Och det handlar också om andra sätt att berika sig på som de riktigt rika i samhället kan göra. Men den debatten ska vi inte ta här och nu, utan det är en helt annan sak. Tack för det. Då går ordet till Conny Sundqvist. Varsågod Conny. Tack ordförande. Jag ska bara läsa upp en av att-satserna från Moderaternas motion. Att före detta förtroendevald som väljer att inte återgå till arbete som denne varit tjänstledig ifrån ska diskvalificera den före detta förtroendevalde från omställningsstöd i den mån som den tidigare tjänsten har högre lön än 50% av tidigare politikerarvode. Jag tycker inte att det här är särskilt radikalt. Det är inte ett radikalt förslag. Det är rimligt att har du möjlighet att återgå till ditt arbete efter avslutat uppdrag så ska du göra det. Jag kan inte se hur det är rimligt. Någon får gärna förklara för mig. Tack så mycket för det. Då ska vi se, Maria. Du hade ditt återremissyrkande här motiverat i text så att vi kan ta ställning till det.
Tack ordförande. Jag var lite inne på det innan jag lämnar med det här med äpplen och päron. Så texten till återremiss lyder så här. När Moderaternas motion avhandlas så blandas en kommande motion in, alltså den från Bodenalternativet, samt SKRs förslag. Sverigedemokraterna Boden yrkar på återremiss och det är så att vi renodlat kan avhandla Moderaternas motion. Nej. Vi återkommer ju i det ärendet senare, så jag har svårt att se vad det är vi ska utreda. Det här är ju oerhört viktigt när man yrkar på en återremiss. Jo, men det var ju det jag säger. Jag avslutade med att debatten här, den handlar om äpplen och päron, inte om Moderaternas motion. Och vi blandar in avgående och kommande och någon som har lämnat ett städjobb och jag vet inte vad. Vi yrkar på återremiss så att vi får avhandla Moderaternas motion som den är ställd. Ja, men jag finner att det där är inte möjligt. Du får ursäkta mig Maria, men ett återremissyrkande måste handla om att vi ska utreda någonting. Ja, det är den här motionen för sig. Nu gör vi så här att vi pratar med våran jurist och vi ajournerar oss i 10 minuter. Kan vi göra så att jag får ta ett snack här med våran jurist. Tack. Eller vi säger 15 minuter. Klockan är nu 2:15 närmare. Att vi återsamlas här klockan 15:00. Kan vi göra så?
Då är det så att då ska vi se, Fredrik Lohav har lämnat och då går Paul Holmgren in istället för Fredrik. Jo då, det är helt okej. Ja. Och han har ett väldigt viktigt uppdrag, han skulle nämligen på BB. Det är inte han som ska föda. Ja. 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 Sen har Lars-Åke Wikström, Sverigedemokraterna, lämnat möte, men där finns det ingen ersättare. Nu är det så att vi har kommit fram till vad det är som ska utredas när det gäller återremissyrkandet med hjälp av våra expertiser. Och det som ska utredas enligt återremissyrkandet är de ekonomiska konsekvenserna av Moderaternas förslag kontra kommunstyrelsens förslag. Det är det som ska utredas med anledning av återremissen. Och då ska vi först ta ställning till återremissyrkandet. Så jag frågar då fullmäktige, ska frågan avgöras idag? Ska frågan avgöras senare? Jag finner att frågan ska avgöras idag. Jaha, är det någon som har begärt votering? Ja, varsågod. Votering är begärd och ska genomföras. Då ska vi se. Mm. Då gör vi på följande sätt. De som röstar ja, de röstar då för avslag av motionen. De som röstar nej, de röstar till bifall till motionen. Återremissyrkandet, ursäkta. Ja till kommunstyrelsens förslag, nej till återremiss. Är det uppfattat? Jo, att frågan ska avgöras idag. Ja, så var det. Ja till att frågan ska avgöras idag och nej till att den ska avgöras senare. Är det uppfattat rätt nu? Då ska vi se. Får du på hennes mick? Nu. Claes Nordmark. Beatrice Öhman. Tobias Sundberg. Och justerarna är också med nu och räknar röster, eller hur? Ja. Nu ska vi se. Jolina och Hans Grönberg. Ni är med? Bra. Så hittills har vi 2 ja och 1 nej. Sen har vi Johan Lund. Sara Legissa. Patrik Gustafsson. Anders Pettersson. Anna Selin. Astrid Sundström Lindström. Margit Hannu Dyrander. Conny Sundqvist. Håkan Jansson. Lena Goldkull. Glenn Blom. Katrin Isaksson. Emma Snellman. Rigmor Åström. Susanne Törnäs. Susanne Ström. Hon har gått, förlåt. Matilda Lundström. Eivi Blomdahl. Inger Westman Arvesen. Tomi Kovero. Jolina Gustafsson. Leif Nordström. Ja. Christer Fjällström. Lena Pansare. Håkan Berg. Maria von Schantz. Anna Örling. Maria Wikström Nordmark. Jim Öhman. Mikael Engström. Lena Nilsson. Helge Stålnacke. Egon Palo.
Hans Grönberg, Rasmus Joneland, Berit Ekevén, Lis-Marie Nilsson, Leif Pettersson, Paul Holmgren, Göran Ahlman, Helena Isaksson, Robert Lund, Sigvard Hedman, Robert Wemmenhag, och Siad Maglic. Jag med. Ja, samma. 28, 19. En tredjedel kräv. Ja, men vi fick samma. 28 ja, 19 nej. Ja, det stämmer. Och det krävs ju en tredjedel. Mm. Då har vi följande, alltså omröstning har utfallit enligt följande. 28 ja och 19 nej. Det innebär att man har alltså en tredjedels majoritet, vilket innebär att återremissyrkandet innebär då att frågan ska avgöras senare. Det är alltså fullmäktiges beslut. Då är vi inne på punkten 10. Ja, med 10 enligt kallelsen. Och det innebär svar på motion från Anders Pettersson förändra det ekonomiska omställningsstödet. Och då blir ju debatten lite konstig, om vi får säga så. Men varsågod Anders. Lena, får du på hans mick där borta? Ja, varsågod. Jo, jag hade tänkt att vi skulle dra den här debatten en gång till nu, från början. Det var väl Bea som började här för någon timme sedan. Nej, med tanke på hur det här beslutet nu togs i förra ärendet, då kan jag tycka det är rimligt att både det här ärendet och nästa ärende bordläggs. Eftersom det borde ju behandlas vid samma tidpunkt. Jag vet inte, jag tycker det borde kunna vara full uppslutning kring ett sådant förslag så att vi får behandla det här i sin helhet när det sen kommer tillbaka. Så jag föreslår att de två ärendena bordläggs. Då har Beatrice Öhman begärt ordet. Varsågod. Socialdemokraterna stödjer förslaget. Ja. Ja, men det verkar ju rimligt. Det innebär att punkten då 9, 10 och 11 bordläggs då i enlighet med det återremissyrkande som vi hade. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Hade du begärt ordet? Ja, varsågod. Mm. Ja. Ordförande, presidiet, ledamöter, press och alla intresserade bodensare. Jag skulle bara säga det blir ett väldigt kort inlägg. I alla fall. När man säger så, när man pratar med folk, vilket man har sagt man ska göra, inte minst på förmiddagen,
Säger man att politiker, det blir man bara för pengarnas skull. Och jag har sagt, där finns inga pengar, det är några få. Men det här ärendet och den här debatten gör ju det svårare för mig att säga det. Men jag har några hundringar för att jag sitter här hela dagen. Det är några få. Men så jag vill bara säga, beakta att det finns en diskussion ute bland medborgarna om att politik, det håller man på med för pengar. Och det här ärendet ska vi ju ta igen då. Tack för ordet. Tack för det. Då ska vi gå tillbaka så att det här blir rätt. Ärende 9, Tobias motion, den är ju återremitterad i enlighet med det som sades tidigare. Och ärende 10 och ärende 11 bordläggs ju då till nästa sammanträde. Är vi överens om tagen då? Svarar ja. Då handlar ärende 12 om antagande av riktlinjer för personalkostnader vid tjänstledighet för fackligt förtroendevalda med fortlöpande ledighet samt omfördelning av driftsramar. Och här är ju då kommunstyrelsens förslag att får se, visst var det här. Ja, just det. Att fullmäktige fastställer förslaget till riktlinjer för personalkostnader för fackligt förtroendevalda samt att fullmäktige upphäver beslut 1996-02-12 paragraf 26 om vikariekostnader för fackligt förtroendevalda samt punkten 3 att fullmäktige beslutar med anledning av nya riktlinjer omfördela nämnders styrelses driftsramar enligt nedanstående där omfördelning 2024 görs via tilläggsbudget 2025 och framåt räknas in då i nämndernas ramar i strategisk plan 2025 till 2027. Och här är då förslaget att arbetsmarknads- och utbildningsnämnden får ett minskning med 819 600 kronor, socialnämnden med 949 000 kronor och KS 1 768 600 kronor plussas på där. Varsågod. Tack. Kommunledningsförvaltningen har i samråd med övriga förvaltningar sett över hanteringen av facklig tid eftersom den befintliga riktlinjen från 1996 endast hanterar vikariekostnad för fackligt förtroendevalda. Nuvarande hantering innebär att nämnder med många fackligt förtroendevalda får en hög kostnad. Idag belastas den nämnd där den fackligt förtroendevalda har sin anställning med kostnaden för det fackliga uppdraget trots att uppdraget kan vara kommunövergripande. Förslag till ny riktlinje innebär att kostnaden för fackligt förtroendevalda som har årlig nedsättning sin helhet belastar kommunstyrelsen och därmed belastar inte den enskilda nämnden där den fackliga förtroendevalda har sin anställning. Tack så mycket för det. Ordet är fritt, varsågod. Jag ser att vi har ingen på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Kan då fullmäktige besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Ärende 13 handlar om översyn av borgensramar. Och här är då kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige att fullmäktige beslutar att borgensramar för egna hem utgår samt att fullmäktige beslutar att justera borgensramarna för bostadsrättsföreningarna enligt nedan då att BRF Bonden 4 400 000, Hängnan 17 100 000, Kungsbron 29 900 000 och Oden 3 400 000 samt BRF Talgoxen 500 000. Varsågod. Bodens kommun har borgensförbindelser där kommunen borgar såsom för egen skuld för de kommunala bolagen och stiftelserna samt för vissa bostadsrättsföreningar samt egna hem. Borgensbeslutet för respektive gäldenär är formulerade som ramar för hur mycket respektive gäldenär har tillstånd att belåna sig med kommunal borgen. De ramar som i nuläget beslutade uppgår till 2 620 miljoner kronor för de kommunala bolagen och 84 miljoner kronor för bostadsrättsföreningar samt 1 miljon kronor för egna hem.
Egna hem består av privatpersoner som fått kommunal borgen i enlighet med lag 2009:47 om vissa kommunala befogenheter, andra kapitlet, paragraf 6. Kommuner får lämna enskilda hushåll ekonomiskt stöd i syfte att minska deras kostnader för att skaffa eller inneha en permanent bostad. Men sedan 2022-12-31 har kommunen längre inga borgensåtaganden för egna hem kvar, vilket föranleder att förslaget är att borgensramen för dessa utgår. Vid eventuella nya behov kan fullmäktige ta ställning till att återinföra en ny borgensram baserat på inkomna behov. Tack så mycket för det. Då har Robert Lund, Sverigedemokraterna, begärt ordet. Varsågod Robert. Tack herr ordförande, ledamöter och övriga. Vill bara kort lägga in att Sverigedemokraterna bifaller punkt 1 i ärendet, men innan vi går till beslut i punkt 2 så är ju det rimligt att man faktiskt vidtalar de föreningar som det här rör. Så det skulle jag vilja bordlägga tills man har vidtalat eller återkomma för beslut vid ett senare tillfälle. Står längst ner att ingen av föreningarna är vidtalade i ärendet. Så det enda ärbara är ju att man faktiskt vidtalar dem innan man fattar beslut i ärendet. Då ska vi höra, har någon förklaring här i salen till just det där? Eller? Ja. Claes Normark har begärt ordet. Varsågod Claes. Ja, tack så mycket Robert. Det här skrevs ju, jag tror det var 11 mars ärendet togs fram, så att jag är inte helt säker på att de inte är vidtalade. Det kan vara så att de är vidtalade nu. Nej, vi vet inte, men frågan är om jag ska gå och ringa till ekonomikontoret och vi pausar, för jag tänker det är ju onödigt att skjuta på ärendet ifall det har skett. Sen vet inte jag än vad min partigrupp tycker om att bordlägga ärendet, men är det inte bäst att jag försöker kolla upp det, tänker jag. Så jag får göra det under nästa paus. Kan vi på något sätt avvakta med att ta beslut i ärendet tills vi har haft en paus och nu pratar med ekonomikontoret, eller hur? Vi gör så att vi skjuter på ärendet Jag måste bara lyckas så gå att ut och du ringa får utan möjlighet missa att någon ta debatt. de här kontakterna. Ja, jag måste bara lyckas gå ut och ringa utan att missa någon debatt på dagordningen. Så. Ja. Ja, men Ja. då gör vi Ge mig så. med 5 minuter kanske jag löser det. Då tar vi en paus på 10 minuter. Ja. Tack. Klockan är nu så att vi återsamlas här 5:30. Jag tror du hinner på det. 5:30.
Då ska vi se. Då ger jag ordet till... Är det 1 minut kvar? Då är... Jo. Jo. Nej, just det. Ja. Mm. Gå på fullmäktiges möte, då tar du den övergripande filen som är där. Där det står kommunstyrelsens protokoll. Vi har fått en rättelse här när det gäller beslutsfattandet här när det gäller punkterna av Tobias. Helt riktigt, det är kommunstyrelsens förslag och beslut som ska upp där så att det blir rätt. Om du hittar det. För det kom ju en rättelse där. Paragraf 26 ska vi se. Ja, det där är den rätta beslutsordningen. Så att vi får det där rätt. Då går ordet till kommunstyrelsens ordförande Claes Normark. Varsågod. Och tack för pausmöjligheten att kolla upp med ekonomikontoret huruvida dialog har skett med berörda bostadsrättsföreningar eller inte. Först av allt, nej, det har inte skett en dialog med dem, men de här nya ramarna som föreslagna, som också framgår av ärendet, de ligger över den belåning som bostadsrättsföreningarna har idag, det vill säga de har redan själva betalat ner till den nivån som är idag. Så nya ramarna innebär inte ett tvång för att de så att säga ska behöva tvångsamortera någonting. De har ju möjlighet som alla andra bostadsrättsföreningar också att låna via pantbrev, precis som de gör som inte har kommunal borgensram. Så att vi från majoritetens sida föreslår vi ändå att ärendet avgörs idag just när det inte har någon sån större påverkan på dem. Och vi tycker att vi måste som ändra strukturen. Vi ska inte ha kvar kommunala borgensramar utan det ska ske genom pantbrev. Så med stor respekt för Roberts förslag så yrkar vi ändå på att ärendet avgörs idag. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet replik till Robert Lund. Varsågod. Tack så mycket. Ja, jag delar om att vi inte ska ha kommunala borgens för den här typen av föreningar. Men det rätt och riktiga är ju att åtminstone att man förmedlar att vi kommer dra åt den borgen som det är given åt er, så att ni inte har några framtidsplaner med den borgen som ni inte kommer få tillgång till. Så jag yrkar ändå på att man bordlägger den delen av ärendet. Om det går att bryta ut bara en av punkterna till bordlägger till nästa, så att man kan vidtala dem, så att de sitter i några planer om att de ska göra några renoveringar eller något vidare med den borgen som är given dem. Tack. Tack så mycket för det. Då var det lite oklart i vilken formulering du ville bryta ut. Var det punkt 2? Punkt 2, okej. Då är det ju så att vi har ändå ett återremissyrkande eller bordläggning. Det var ett återremiss. En bordläggning, ja. Det var det handlar om. Och det gällde ju då punkten 2. Punkten 1 är vi tydligen överens om. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag när det gäller punkten 1? Och då är det punkten 2. Då ställer jag frågan, ska vi avgöra den idag? Ska vi avgöra den senare? Jag finner att vi ska avgöra den idag. Då är vi inne på punkten... Ja, just det. Det har vi inte gjort. Ja. Så jag måste ju fråga fullmäktige också. Ska vi besluta enligt fullmäktiges förslag? Det har vi redan gjort. Ja.
i och med det är ju frågan avgjord. Så. Punkten 14. Det handlar om en revidering av beslutsformulering, borgensram, restproduktbearbetning i Boden AB. Och här är ju kommunstyrelsens förslag att fullmäktige beslutar att såsom för egen skull ingå borgen för restproduktbearbetning i Boden AB låneförpliktelse upp till ett totalt högsta lånebelopp om 17 miljoner kronor jämte därpå löpande ränta och kostnader. Varsågod. Kommunfullmäktige fattade 2023-11-13, paragraf 168. Den är på. Ja, det måste vara närmare. Jo, den är inte det. Nu. Ja. Kommunfullmäktige fattade 2023-11-13, paragraf 168. Beslut om att godkänna restproduktbearbetning i Boden AB, organisationsnummer 55 65 41-2797. Ansökan om kommunal borgensram. Kommunkoncernens huvudsakliga kreditgivare Kommuninvest har dock särskilda formkrav på beslutsformuleringen. Och det ska lyda så här då. Kommunfullmäktige beslutar att såsom för egen skuld ingå borgen för restproduktbearbetning i Boden AB, låneförpliktelser upp till ett totalt högsta lånebelopp om 17 miljoner kronor jämte därpå löpande ränta och kostnader. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag ser att vi har ingen på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Var det ja. Nästa punkt på dagordningen handlar punkten 15. Det handlar om fastställande av taxor och avgifter för lokalhyra av Folkets hus. Och här är ju då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige fastställer taxor och hyra av lokaler för medborgarhuset enligt redovisat förslag. Lena Goldkull anmäler jäv också, vi noterar det. Då ska vi in med en ersättare för Lena. Lennart Synnegren går in på den punkten. Varsågod. Ja, det är riktigt. Då anmäls det jäv också av Rasmus. Och jag. Och Lena Nilsson. Även om jag avsagt mig plats. Då måste vi in med ersättare. Ska jag gå ut? Egentligen. Hej då. Nej, du behöver inte gå ut. Absolut inte. Kom ihåg att inte rösta. Nej, precis. Då har Katarina Palm rösträtt på det här ärendet. Har du fått in alla? Det är noterat i protokollet. Då så, ordet är fritt. Varsågoda. Jag finner ingen på talarlistan. Jag ska läsa upp först. Jo, det ska du göra. Varsågod. Tack. Enligt beslut från Kultur-, fritids- och ungdomsnämnden 2023-06-14 paragraf 40 ska en upphandling av driften för lokaler i Medborgarhuset genomföras. För att en upphandling ska kunna ske behöver lokalerna hyras ut enligt fastlagd taxa. Taxan ska fastställas av uppdragsgivaren. Alla taxor i kommunal regi ska fastställas av kommunfullmäktige. Så är det. Tack för det. Ordet är fritt. Varsågod. Jag finner ingen på talarlistan. Är du redo
att gå till beslut? Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Då har vi nästa punkt på dagordningen, punkten 16. Det handlar om en godkännande av avtalssamverkan Boden, Luleå, Piteå, Skellefteå, Umeå och Älvsbyns kommuner om tillsyn och kontroll. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige godkänner förslaget till avtalssamverkan mellan Boden, Luleå, Piteå, Skellefteå och Umeå och Älvsbyns kommuner angående tillsyn och kontroll samt att överlåta till miljö- och byggnämndens ordförande och miljö- och byggchefen att underteckna avtalet. Varsågod. Avtalssamverkan inom tillsyn och kontroll syftar till att möjliggöra samverkan mellan avtalets parter utifrån kommunernas skyldigheter och arbete i övrigt på miljö- och hälsoskyddsområdet samt alkohol- och livsmedelsområdet. Sådan samverkan möjliggör bland annat att erfarenhet från samtliga parter kan tas tillvara och avser att minska sårbarhet och säkerställa kontinuitet och kompetensförsörjning för att därigenom bidra till rättssäkerhet, god kvalitet, effektivitet och måluppfyllelse i verksamheterna. Avtalet syftar till tillfälliga samarbeten samt för att undvika jäv. Avtalet gäller i första hand frivillig samverkan där nedlagd tid kan faktureras mot uppdragsgivaren. Detta gäller inte tjänsteköp över tid. Vid tjänsteköp upprättas särskilt avtal. De krav på ersättningar eller annan ekonomisk reglering som kan uppkomma mellan parterna till följd av detta avtal ska baseras på självkostnadsprincipen, personalkostnad samt personalomkostnadstillägg. Tack så mycket för det. Ordet är fritt, varsågod. Jag finner ingen på talarlistan. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Ska vi se vad punkten 17 på dagordningen handlar om. Det handlar om det goda livet, Erikslund, Fagenäs och norra Svartbyn. Det handlar om en fördjupad översiktsplan. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige antar det goda livet, den fördjupade översiktsplanen för Erikslund, Fagenäs och norra Svartbyn. Varsågod, ordet är fritt. Och här har Claes Normark, Socialdemokraterna, begärt ordet. Varsågod Claes. Tack så mycket ordförande, ledamöter, media och åhörare. Jag vill egentligen bara slå ett slag för hur intressant den här handlingen på ungefär 90 sidor att läsa. Det är ett gediget arbete som utförs här och 90 sidor, det är lite att ta sig igenom, men om man tar sig igenom det som att vilka fantastiska stadsdelar som Erikslund, Fagenäs och Svartbyn och vilken potential det finns också och vilket enormt arbete som är genomförts av alla involverade som ni ser i början på listan. Så jag vill säga att det här är väldigt upplyftande läsning och se allt fint som kan hända. Och det är också att den här visionen goda livet, det ska också gå genom alla stadsdelar i hela kommunen. Tanken att hela kommunen ska få ett lyft nu när vi ska ställa om hela Boden utifrån den tillväxt som vi har, inte minst kopplat till stålverket. Så bifall till liggande förslag till beslut. Jag hoppas att ni alla har i alla fall hunnit scrolla igenom dokumentet, för det är väldigt upplyftande och man blir som glad och inspirerad när man läser det. Tack! Tack så mycket för det. Jag finner ingen fler på talarlistan när vi är redo att gå till beslut. Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Tack för det. Då är vi inne på punkten 18. Och det handlar om ett uppdrag att revidera handlingsplanen för energi och klimat inom borgmästaravtalet. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige ger enheten fysisk planering i uppdrag att i samverkan med berörda nämnder och kommunala bolagsstyrelser revidera handlingsplanen för energi och klimat inom borgmästaravtalet och att uppdraget ska återrapporteras senast i december 2024. Varsågod. Borgmästaravtalet är ett avtal för kommuner inom EU som vill gå längre i sitt klimatarbete. Syftet med avtalet är att stärka och lyfta fram det klimatarbete som utförs på lokal nivå. Avtalet består av 2 spår och strävar dels efter att påskynda minskningen av klimatpåverkan genom energieffektivisering och minskade utsläpp, dels att främja anpassningar till klimatförändringar. Tack så mycket för det. Då ska vi se.
Ordet är fritt, varsågod. Och jag ser att Claes Nordmark har begärt ordet. Varsågod Claes. Tack så mycket ordförande. Och här är det precis som Maria läste upp, borgmästaravtalet är ett avtal för kommuner i EU som vill gå längre i sitt klimatarbete. Och från Bodens sida så vi vill ju bidra till att Sverige ska uppnå klimatmålen, inte tvärtom. Och vi vill också bidra till att Boden ska vara en attraktiv kommun som ligger i framkant. Och det gör vi genom att arbeta just för klimatet. Och vi ser att senaste revideringen gjordes november 2019. Det är väldigt länge sedan när man tittar på områdena energi och klimat. Så att det är hög tid att göra en uppdatering. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack så mycket för det. Ordet är fritt, jag finner ingen... Jaha, Sead Maglic, Sjukvårdspartiet, har begärt ordet. Varsågod Sead. Tack ordförande. Jag vill återgå yrka bifall till liggande förslag och det är värt att nämna att vi, Boden kommun, är nationellt ledande vad gäller att minska klimatpåverkan. Tack. Tack för det. Jag finner att vi har ingen fler på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Då handlar punkten 20 på dagordningen om ansvarsfrihet för stiftelsen Bodenbo. Ja. Då har vi några jäv här att anmäla. Har vi nu noterat dem? Ja. Då ska vi ha en ersättare för de som har begärt jäv här. Nu måste du prata här. Så. Ingen. Så. Nej, den är... Men SD har inga fler ersättare. Ja, nu. Mm. Så att det är ingen fler som ska in. Okej. Samma som hade röstat på Folkets hus och Socialdemokraterna. Alltså Lennart Synnergren och Katarina Palm. Mm. Då ska vi se. Det här är ju då kommun... Vänta. Och Rigmor Åström. Och Rigmor. Mm. Mm. Jag har ingen ersättare. Mm. Så är det. Yes, ni har inte heller någon ersättare. Mm. Bra, tack för det. Och här är ju då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige beviljar styrelsen i stiftelsen Bodenbo ansvarsfrihet för räkenskapsåret 2023. Varsågod. Enligt stiftelsen Bodenbos stadgar, paragraf 20, ska kommun... Ja, de tar ut varandra. Ja. Enligt stiftelsen Bodenbos stadgar, paragraf 20, ska kommunfullmäktige ta ställning till frågan om ansvarsfrihet. Revisorerna har granskat årsredovisningen och bokföringen samt styrelsens förvaltning av stiftelsen Bodenbo. Revisorerna bedömer att styrelseledamöterna inte har handlat i strid med stiftelselagen, stiftelseförordnandet eller årsredovisningslagen, utan har uppfört sitt uppdrag enligt stiftelsens stadgar. Verksamheten har skötts på ett i huvudsak ändamålsenligt och utifrån ekonomisk synpunkt tillfredsställande sätt, samtidigt som den interna kontrollen i allt väsentligt varit tillräcklig. Revisorerna tillstyrker därför att styrelsens ledamöter beviljas ansvarsfrihet för räkenskapsåret 2023.
Tack för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan när vi är redo att gå till beslut. Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Då ska vi titta på ärende 20 och det handlar alltså om över- och underskottshantering 2023 Bodens kommun. Och här är punkten 1 i kommunstyrelsens förslag att fullmäktige överlämnar frågan om hantering av kommunrevisionens överskott till fullmäktiges presidium. Och presidiet har ju tittat på det här och det är så att revisorerna begär att få nyttja 94 000 av över- och underskottsfonden på grund av att man nu har fått in ett nytt biträde och måste arbeta lite dubbelt. Så då frågar jag fullmäktige, kan vi besluta enligt vad vi i presidiet föreslår? Kan vi göra så? Då har vi punkten 2, att flytta över- och underskott i 2024 för projekt och taxifinansierade verksamheter. Och här handlar det om att flytta över till samhällsbyggnadsnämnden 5 357 000 och kultur, fritid och unga att man tar ett minus där på 2 673 000 så summan blir 2 684 000. Och att fullmäktige då beslutar att budget omfördelas med 700 000 från finansförvaltningen för internränta till kommunstyrelsen avseende ej sålda fastigheter. Varsågod, ordet är fritt. Jag fick ingen fler på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Då har vi punkten 21 och det handlar om tilläggsbudget investeringar 2024. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige beslutar att följande budgeteringar för investeringar tilläggsbudgeteras från 2023 till 2024. Och det handlar om arbetsmarknads- och utbildningsnämnden 4 340 000, kommunstyrelsen 5 436 000, kultur-, fritids- och ungdomsnämnden 178 000, samhällsbyggnadsnämnden 183 903 000 och socialnämnden 2 900 000. Varsågod. Anslag till investeringar som inte används på grund av att investeringen inte färdigställts eller påbörjats kan enligt riktlinjerna för ekonomistyrning vid behov föras över till nästa år. Kommunstyrelsen fastställer i och med beslutet om förslag till kommunfullmäktige kommunledningsförvaltningens förslag till tilläggsbudget. Och det handlar om de siffror som Leif läste upp alldeles nyss. Tack så mycket för det. Ordet är fritt, varsågod. Jag finner ingen på talarlistan. Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Då ska vi titta på punkten 22 och det handlar om tilläggsbudget investeringar 2024. Nej, det handlar inte om det. Verksamhetsberättelse handlar om 2023 från samtliga nämnder, kommunstyrelsen, bolag och stiftelser. Och här är kommunstyrelsens förslag till fullmäktige att fullmäktige godkänner nämndernas samt bolagens och stiftelsens redovisningar i verksamhetsberättelserna för år 2023. Varsågod. Enligt kommunallagen 6 kapitlet paragraf 5 ska nämnderna redovisa till fullmäktige hur de har fullgjort uppdragen som fullmäktige lämnat till dem i samband med att budgeten fastställdes. Enligt riktlinjer för styrning och uppföljning reviderade 2023-11-13 ska nämnderna göra en uppföljning av verksamhetsplan och budget i verksamhetsberättelserna som tas fram i samband med delårsrapport och årsredovisning. Enligt företagspolicyn reviderad 2023-12-18 ska bolagen och stiftelsen lämna en rapportering och uppföljning i samband med delårsrapport och årsredovisning. Denna rapportering sker i verksamhetsberättelsen som ska innehålla analys och kommentarer till hur inriktningar och uppdrag från ägardirektiven uppfylls. Samtliga nämnder samt bolagen och stiftelserna har lämnat in sina verksamhetsberättelser för 2023. Vilande bolag har enligt anvisningar inte lämnat in någon verksamhetsberättelse. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan. Vi är då redo att gå till beslut.
Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Var det ja. Punkten 23 på vår dagordning innan vi kommer in på de kommunala valen, det är godkännande av årsredovisning 2023. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige fastställer årsredovisningen för 2023, att fullmäktige beslutar att nyttja 79 miljoner från resultatutjämningsreserven som minskar från 115 miljoner till 36 miljoner. Att fullmäktige beslutar att åberopa synnerliga skäl för att inte återställa det negativa balanskravet och därmed nyttja återstående del av pensionsreserven inom eget kapital, 24 miljoner kronor till följd av kraftigt utökade pensionskostnader under året. Och punkten 4 att fullmäktige uppmanar nämnder styrelser med negativa budgetavvikelser att revidera eller komplettera redan befintliga åtgärder i verksamhetsplan 2024 till 2026 för att nå en ekonomi i balans. Och punkten 5 att fullmäktige uppmanar nämnder och styrelser att i kommande planeringsförutsättningar och verksamhetsplan där det är möjligt att ta hänsyn till rekommenderade åtgärder i årsredovisning 2023 med då beaktande av det arbete som genomförs kopplat till samhällsomställningen. Varsågod. Kommunledningsförvaltningen har upprättat förslag till årsredovisning 2023. Rapporten innehåller bland annat en bedömning av viktiga förhållanden för resultat och ekonomisk ställning, händelser av väsentlig betydelse som uppkommit under året, uppföljning av god ekonomisk hushållning i de verksamhetsmässiga och finansiella perspektiven. Hushållningen i de verksamhetsmässiga och finansiella perspektiven, väsentliga personalförhållanden samt förväntad utveckling. Enligt kommunallagen ska kommunerna ha en god ekonomisk hushållning som för kommunens del är uppdelad i ett finansiellt och ett verksamhetsmässigt perspektiv. Målet i det verksamhetsmässiga perspektivet består av målen i de 4 utvecklingsområden som finns i strategisk plan 2023-2025. Tack så mycket för det. Och då brukar vi göra så enligt kutym att respektive gruppledare får komma upp med hänsyn till hur valutfallet var på senaste valet. Så då går ordet först till Socialdemokraterna, sen Moderaterna, Sverigedemokraterna, Bodenalternativet, Centerpartiet, Vänsterpartiet och KD, Kristdemokraterna och sist och Sjukvårdspartiet. Varsågod, Claes Normark, Socialdemokraterna. Sådär, nu tror jag fick igång micken. Tack så mycket ordförande. Ordförande, fullmäktige, ledamöter, media och åhörare. Det är ännu en gång dags att summera ett händelserikt verksamhetsår. Tid för återblick och reflektion. En del tankar på sånt som kunde ha varit bättre och en hel del glädje över sånt som har gjorts bra. Och kanske framförallt en viss förundran över hur mycket som faktiskt har hänt här i vår kommun under året. Men vi kan se att omvärlden fortsätter att vara orolig och turbulent. Och det handlar inte enbart om Putins Rysslands och det orättfärdiga angreppskriget gentemot Ukraina. Utan vi har även kunnat se flera andra internationella incidenter med Kinas allt mer aggressiva hållning gentemot Taiwan. Ett Nordkorea som spänner musklerna mot sina grannar i söder. Och förstås i slutet av året Hamas terrorattack mot Israel. Och de minst sagt omfattande repressalieattackerna som Israel därefter genomfört, främst på Gazaremsan. Och sen också de ökade spänningarna mellan Israel och Iran. Och under hela året så knuffades Sveriges NATO-ansökan allt längre fram i tiden av Erdogans Turkiet och Orbáns Ungern, samtidigt som Ryssland mullrade och förde hybridkrig mot både Sverige och Finland. Nu är vi dock medlem i NATO med allt vad det kommer innebära, inte minst för Försvarsmakten här i Boden. Här i Sverige så fortsatte tyvärr den bistra ekonomiska utvecklingen med hög inflation och höga räntor. Energipriserna stabiliserar sig dock, men för många människor runt om i landet har det varit ännu ett år med knappa ekonomiska marginaler och stor osäkerhet för jobben och framtiden. Nu talas det allmänt om kommande räntesänkningar. Och kanske framförallt söderöver, bland annat byggsektorn och restaurangnäringen, hårt pressade och konkurserna duggar tätt.
Boden och Norrbotten har ändå trots omvärldsläget framställts som en intressant kommun och region att etablera sig i tack vare de stora industriinvesteringarna som genomförs här uppe. Men under tiden som bygget av H2 Green Steel stålverk går vidare och fler företag börjar anmäla intresse för att etablera sig på eller i närheten av Boden Industrial Park och även på Boden Cleantech Center. Under samma tid ser vi hur driftiga privata fastighetsägare har utmaningar att genomföra sina investeringar för att de utmanar fram finansiering till de bostäder som vi så väl kommer att behöva. Och även inom den offentliga sektorn är läget ansträngt. SKR:s prognoser visar att det inom kommunsektorn fanns ett behov av ett tillskott om cirka 30 miljarder kronor. Regeringen har i vårdbudgeten 2024 ställt upp med 6 av dessa 30 miljarder till regionerna och till kommunerna kom det inte speciellt mycket alls. Så många frågar sig, var är regeringens insatser både till kommuner och till den krisande byggsektorn? Och det är mot den här bakgrunden så jag tycker vi ska se årsredovisningen för 2023. Jag vill börja som jag gjorde förra året med att tacka var och en av våra kommunanställda som har bidragit till att finna lösningar och tackla utmaningar under det gångna året. Det är tufft att både bedriva verksamhet, hantera en stram ekonomi och satsa på utveckling samtidigt. Det påverkar hela vår organisation, inte bara de som är direkt inblandade i samhällsomställningen. Så ett stort tack till kommunens fantastiska personal. Och detsamma vill jag säga till alla bodensare. Ni som är aktiva i föreningslivet, ni som driver företag, alla fastighetsägare och många fler. Utan er skulle det inte vara möjligt att förverkliga visionen om det goda livet. Allt det där fina som händer mellan husen, i byarna, inne i stan, ute i naturen och på våra mötesplatser. Allt det som gör vår kommun till en plats där vi vill leva vårt närhetsliv. Tack alla ni som bidrar till utvecklingen av hela vårt fina Boden. Fullmäktige ledamöter, ni har sett det ekonomiska utfallet i handlingarna och jag och vi majoriteten vill ingalunda ta lätt på resultatet. Ett stort underskott vi bär med oss och även de närmaste åren kommer att bli tuffa innan vi ser en ljusning. Det här är ju dock inte oväntat. Vi planerar och arbetar för att kommunen ska växa och det kostar. Jag vill upprepa vad jag nämnde när vi antog den senaste strategiska planen. Det är ett stort åtagande som vi har tagit oss an med stora investeringar i vatten, vägar, skolor, barnomsorg och mycket mer. Och om samhällsomvandlingen ska lyckas måste vi gå i takt med stålverkets utveckling och de kringnäringar som växer fram och ibland måste vi till och med ligga före i tiden. Parallellt med detta kommer vi att behöva fler anställda inom till exempel utbildning, omsorg och samhällsutveckling. Vi måste vara en kommun som människor vill bo i, där närhetslivet är lite bättre än på andra håll. Det innebär även med de budgeterade underskotten ställs krav på prioriteringar i verksamheterna och vi måste jobba rätt. Det här är följden av att ta en offensiv position i arbetet med att ställa om samhället och planera för tillväxt. Vi satsar och det innebär en del påfrestningar. Samtidigt vill jag också säga att vi måste visa mod. Utan våra satsningar skulle med säkerhet en långsiktig nedgång vänta och den vore den största risken av alla. Vi har genom åren blivit allt fler äldre i Bodens kommun och den utvecklingen har lett till att vi de senaste åren haft fler avlidna än nyfödda. Vi står också inför stora pensionsavgångar inom vissa yrkeskategorier. Vi behöver få till stånd en inflyttning för att värna framtidens välfärd och det är den processen vi tillsammans har startat. Med detta sagt är det givetvis så att vissa områden har större utmaningar framför sig än andra och majoriteten avser att återkomma kring de frågorna i samband med planeringen av den strategiska planen i juni. Det finns också många ljusa punkter att ta fasta på i årsredovisningen och notera att trots oron ute i världen har arbetet med stålverket och vår samhällsomställning gått vidare. Trots de utmaningar jag nämnde tidigare så byggs det verkligen bostäder inom kommunen och nya företag etablerar sig. Det läggs också ett stort arbete på att ta fram och planlägga lämpliga markområden för olika ändamål.
Genom de konstruktiva upphandlingslösningar som gjordes under förra året klarar vi de stora investeringarna i infrastrukturkorridoren till Boden Industrial Park utan kommunala insatser och med en mycket begränsad risk. Det hade inte hänt om inte marknaden trott på samhällsomställningen här uppe. Och den tron, den finns kvar. Under det närmaste året kommer dyka upp fler och fler anställda ute på Boden Industrial Park. Och här uppe i norr finns den ren energin, malmen, teknisk kompetens och snart faktiskt även 2 gröna stålverk. Norrbotten kan, om vi agerar klokt tillsammans, bli en världsnod för en hållbar industri. Och jag säger kan eftersom saker sällan sker på något förutbestämt sätt. Utan det är vi som vill se den utvecklingen som måste föra långsiktiga diskussioner och inte minst ta kloka beslut för att få rätt saker att hända. Och vi ska också driva på för att få fler med oss. Vi ska hålla i minnet att de projekt som växer fram här har betydelse i en mycket större skala än enbart för Bodens kommun. Det som händer här har potential att påverka hela världen. Och därför ligger också vår målsättning fast om att kommunen ska öka till 33 000 bodensare. Och därför arbetar vi vidare med visionen om det goda livet i vår kommun. Ett närhetsliv i en trygg och attraktiv kommun där kreativa invånare kan bidra till framtida utveckling. Och därför ska vår kommun se till att investeringar sker till gagn för alla. Både stad och landsbygd ska utvecklas. Både stad och landsbygd ska erbjuda det goda livet. När vi lyckas med det så skapar vi en attraktiv kommun där människor vill bo, leva och vara delaktiga. Och när vi lyckas med den saken är jag också övertygad om att vi kommer att se en ökande befolkning och vi är på god väg i rätt riktning. Ordförande, jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag avseende årsredovisningen. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Tobias Sundberg, Moderaterna. Varsågod Tobias. Tack så mycket, herr ordförande. Ja, det är mycket som händer i Boden. Det är mycket positiva utvecklingar och det är ännu fler spännande satsningar det här året än vad det var förra året. De bara läggs på hög lite grann. Även våra hemodlade företag är med på den positiva utvecklingen och visar rekordsiffror på sista raden. Ytterligare ett år på raken. Men det är också mycket som inte händer i Boden. Vi har en socialnämnd som återigen går väldigt knackigt och som vi har återigen väldigt stora problem att få dem att hålla sig till sin tilldelade budget. Vi har BEAB som ett kommunalt företag som varje år får dela med sig av sitt överskott genom att dela ut det till andra kommunala bolag. Trots att vi har ett elnät i våra norrbyar som är under all kritik. De stora satsningarna gör att det är mycket som byggs samtidigt. Det är vattenledningar, det är elnät, det är gator, det är skolor, det är förskolor. Men med så stora pengar i omlopp krävs en ännu större disciplin vad gäller ekonomin. Vad vi politiker väljer att använda pengarna till kommer att nagelfaras av kommunmedborgarna. Stort som smått. Boden har inte råd att i detta läge förslösa en enda skattekrona. Därför vill vi Moderaterna se en starkare ledning som håller i pengarna och som inte ser mellan fingrarna när det kommer till utgifter som är svårmotiverade. Varje skattekrona som försvinner ut ur systemet är en skattekrona mindre till vår gemensamma välfärd. Att inte kunna betala för den bästa skolgången, för den bästa äldrevården, det är ett svek mot våra kommunmedborgare. Därför är det av vikt att ekonomin hålls i ordning. Jag tackar därför mig, ordförande. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Då går ordet till Sverigedemokraterna. Maria, är du beredd? Ja, varsågod. Ja, ordförande, jag är inte beredd eftersom jag inte är gruppledare. Men jag tänker så här.
För att vi ska lyckas med allt det vi har framför oss som vi alla egentligen vill, så tycker jag att den här gruppen som sitter här inne behöver vara mer lyhörd för förslag som kommer, även om de kommer från oppositionen. Våra verksamhetsplaner, de får bara en tumme ner. Förra gången så fick vi veta att ja, det är ju fint att ni har jobbat. Eller vi ser att ni har jobbat, någonting liknande. Men sen kom ingenting av det vi hade försökt ta upp till det vi skulle kunna se förbättringar för Bodens kommun. Ingen av oss sitter ju här inne för någon annan kommun. Även om vi har olika partitillhörigheter så tänker jag att vi alla har samma mål, att det ska bli bra. Och det vi har varit tydliga och signalera på, det är ju att vi står bakom allting som vi har varit med och fattat beslut. Men att vi har varit och är oroliga för att befolkningsutvecklingen inte håller. Tack. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Anders Pettersson, Bodenalternativet. Varsågod Anders. Tack ordförande. Ja, då var vi här igen med årsbokslut. Jag tycker det är alldeles nyligt vi tog ett årsbokslut. Tiden går fort, det konstaterar man. Men det är alltid lika spännande att gå igenom vad det är som har hänt under året. För det är ju trots allt ett viktigt avstamp för framtiden. Det är ju lite grann så man måste se det. Vad har vi att lära av året som har gått? Vad drar vi nytta av utfall på olika sätt när vi sen börjar planera framåt i tiden? Så det är nog viktigt att vi utvärderar och funderar över de här sakerna. Kommunstyrelsens ordförande har skrivit i inledningen till årsberättelsen att han är stolt, ödmjuk och glad. Han är stolt över det fantastiska arbete som levereras, framförallt ifrån den kommunala organisationen. Och utan tvekan så är det ju så. Det ska vi vara allihopa, stolta över det arbete som utförs. Det är ingen tvekan om det. Han skriver vidare att han är ödmjuk inför vetskapen om digniteten utav de här utmaningarna vi står inför. Och det tror jag vi kan skriva under allihopa på att så får man nog ställa sig till det här. Att man måste vara ödmjuk till vad det är som väntar oss. Och sen skriver han också att han är glad eftersom han kan se att hjulen rullar i den riktning som vi har tillsammans planerat. Och där är det väl egentligen så att i huvudsak så är vi väl överens om inriktningen där. På väldigt många olika saker. Det vi kanske har lite olika uppfattning om, kanske åtminstone från vårat parti, det är kanske hastigheten på hur hjulen rullar. Däremot inriktningen är vi nog ganska överens om. Vad är det då som har präglat 2023 egentligen? Ja, Claes har varit inne på det. Vi har ju en massa omvärldsfaktorer som har spelat roll med en inflation och höga räntor och lite andra saker som också påverkar den kommunala ekonomin på olika sätt. Och även, det Claes var inne på det, att där hade man kanske kunnat förvänta sig att regeringen kanske hade kunnat sluta upp på ett lite bättre sätt när det gäller kompensationen till kommunerna för att säkerställa välfärden. Vad är det mer som har hänt? Claes har varit inne på en hel del saker. Och årsberättelsen redovisar ju en hel del sådana saker. Vi har ju hört goda signaler om dubbelspår Luleå-Boden till exempel. Vi har fått positiva signaler och besked när det gäller vår näringslivsranking här i kommunen. Vi har fått besked under året om den finansiering som H2 Green Steel har lyckats med när det gäller framförallt etappen 1. Vi ser, precis som Claes säger, mycket positiva signaler om fler företag som vill etablera sig i våran kommun.
Vi har tagit en hel del detaljplaner under året som ju är en grund för utveckling på olika sätt. Både utveckling av industriområden men också bostadsbyggande och annat. Och vi har också tagit beslut om en hel del markaffärer under året. Just för att göra det möjligt att komma vidare när det gäller utveckling på olika sätt. Tittar man däremot på lite sådana här mer negativa saker som man måste ha med sig, så är det ju till exempel de signaler vi får ifrån bankerna om att de är i många fall ett stort hinder för de här etableringarna och bostadsbyggarna som vill bygga men inte hittar de här ekonomiska möjligheterna och styrkorna att verkligen kunna genomföra det. Vi har haft ett antal markanvisningsavtal där etablerare har backat tillbaka. Det är ju ingen rolig signal. En annan sak som också begränsar utvecklingen i kommunen, det är ju de här PFAS-föroreningarna som nu verkligen är på agendan. Ligger som en våt filt över vissa områden. Och är begränsande i den utveckling som vi skulle vilja göra. Tobias var inne på det här med socialnämndens ekonomi framför allt. Det är ju sådana saker som kopplat till de långa köerna inte känns riktigt bra. Och inte minst att inte vår befolkningsutveckling har blivit som vi hoppades på när vi tog prognoserna och när vi tog strategisk plan förra året och kanske året innan. I den här inledningen som kommunstyrelsens ordförande skrev, så skrev han också att det finns ett behov av satsningar på utbildning, omsorg, fritids- och kulturliv som är som ett stöd för det här goda livet som vi pratar om i Boden. Och en grundförutsättning för det goda livet och för att kunna göra satsningar på det här, så fordras det ju att vi har ekonomiska medel för att verkligen göra det. Och med risk för att nu bli betraktad som lite utvecklingsfientlig och kanske negativ och bakåtsträvare, så tycker jag att vi måste reflektera över det ekonomiska läget som är för kommunen. Tobias var inne på det att vi har ju verksamheter som blöder ekonomiskt. Och tittar man summerat till sista raden, om jag säger så, för kommunen, så handlar det ju faktiskt om jättestora underskott. Både för året 2023, budgeten som vi har för det här året, men även för åren framåt när vi börjar fundera på strategiska planen för perioden 25 till 27. Där vi har fått presenterat ett siffermaterial i budgetberedningen. Summerar man alla de här åren, alltså 23 till 27, då handlar det om underskott på bortemot 500 miljoner kronor. Om man ser det sammantaget. Trots att vi då också har sålt mark till H2 Green Steel för över 100 miljoner. Det där måste man ha i beaktande i, eller på att säga, alla beslut vi tar. Det här är ju de ekonomiska fakta som vi har liggande på bordet och måste behandla på olika sätt när vi fattar våra beslut. Vi konstaterar också att vi når inte de här målen. Det kunde vi läsa och se i revisorernas revisionsberättelse. Det var ju ganska tydligt att det var både de ekonomiska målen men även de verksamhetsmässiga målen som till stora delar inte var uppfyllda. De målen var inte uppfyllda trots att vi har förbrukat så här mycket pengar. Det som också har jättestor betydelse när vi funderar över ekonomin och när vi tänker framåt, det är ju den här låneskulden som vi håller på att dra på oss.
Idag pratar vi om att låneskulden uppgår till ungefär 1 miljard kronor för våran kommun. När man tittar på åren framåt, fram till 27 och kanske ytterligare något år, då målas det upp en bild över att den här låneskulden kanske kommer att vara 3 gånger så stor. Alltså 3 miljarder kronor. Här handlar det om att vi tar beslut som kommer att påverka flera generationer framåt i tiden. Och det handlar om nivåer som borde få varenda politiker i den här församlingen att känna en oro över hur ska vi hantera det här? Hur ska det gå och med vilken hastighet? Utvecklingen av det goda livet, det vill vi ju vara bidragande till allihopa. Men risken är att just de här ekonomiska incitamenten kommer att vara begränsande i den ambitionen vi har. Att ekonomin sätter stopp för många saker som vi vill utveckla när det gäller just det goda livet. Den här låneskulden på 3 miljarder som man pratar om ifrån ekonomikontoret, det skulle kunna resultera i en årlig räntekostnad på 100 miljoner kronor. Att vi ska betala räntor på 100 miljoner kronor om året på grund av den låneskuld vi har dragit på oss. De 100 miljonerna, de kommer ju naturligtvis att vara begränsande i vad vi kommer att kunna göra i syfte att åstadkomma det goda livet i Boden. Så är det ju. Och så är det ju för vilken privatekonomi som helst. Ju mer vi lånar, ju mer får vi på sikt betala i räntor. Och det är ju exakt samma förhållande i kommunen. Räddningen för kommunen, det är naturligtvis att vi verkligen kommer upp i de här befolkningsnivåerna som vi har ambition om att göra. Och det är där jag kommer in på just det att hastigheten på hjulen, är det rätt hastighet idag eller går vi för fort fram? Jag tycker det är sånt man måste reflektera över när man pratar om både det som har varit och hur ska vi hantera det här framöver. Vi ser ju en risk att vi mer eller mindre är på väg mot ett ekonomiskt haveri. Just på grund av de här bitarna jag målar upp. Låneskuld, stora underskott och dessutom förmodligen även efter 2027 stora behov av ytterligare investeringar. Nu har jag låtit väldigt negativ och jag förstår att det är många som tycker att nu har han målat upp en bild på väggen som är alldeles på tok. Men jag tror att man måste ha de här bitarna i bakhuvudet ändå när man på ett realistiskt sätt funderar på hur man ska utveckla en kommun. I det här ärendet har jag ingenting annat att yrka än att jag yrkar bifall till det årsbokslut som ligger. Och då tackar jag för mig. Tack så mycket för det. Då går ordet till Centerpartiet och Astrid Sundström Lindström. Varsågod Astrid. Ja. Tack ordförande. Ja, jag tackar från tidigare talarna för man får höra både plus och minus. Och det är ju så här, det är ju enorma hot och man kan få lite ont i magen när man tänker på vad man måste kunna göra när det kommer till prioriteringar som vi som sitter i nämnder sen måste sitta och försöka göra på bästa möjliga sätt. Och innan dess också när budgeten ska tas så småningom. Men det har varit ett helt fantastiskt år egentligen om man tänker. Så otroligt mycket som händer. Och vad som faktiskt vi får jättemycket beröm för i andra delar av landet. Bland annat hur vi satsar på landsbygden. Att vi har de här utvecklingsnoderna. Det är väldigt, väldigt okänt på många håll. Och vi är ju faktiskt
helt strålande när det gäller hur vi ser på landsbygden och landsbygdens möjligheter om vi jämför med närliggande kommuner. Så vi ska klappa oss för bröstet för det, tycker jag. Det goda livet, alla de här medborgardialogerna, det är också någonting som är helt fantastiskt. Som gör att människor, alla får vara med i hur man ska kunna utveckla den by eller den stadsdel som man bor i. Det är ju jättebra och det är väldigt, väldigt positivt. Och någonting annat som jag också tycker är helt fantastiskt, det är när man har varit på H2GS. Vi som är gruppledare hade möjligheten att ha ett gruppledarmöte där och fick då träffa platschefen. Och när han berättade hur hela arbetet, vad som pågick och i vilken ordning allting skulle göras, när man förstår vilket otroligt arbete där som ligger bakom detta byggande. Och hur allting ska klaffa. Jag hade turen att sitta bredvid en som är involverad i det som underleverantör till H2GS vid näringslivsgalan. Så det var ju också fascinerande. Så jag är djupt imponerad av hur byggnationen, hur allting ska klaffa och det ska komma igång 2026. Och samtidigt är jag också imponerad av hur Bodens kommun har mött upp eller varit i framkant om kunna möta upp den här utvecklingen. För det är ju inte helt självklart att man gör det. Så det finns mycket att vara glad över och mycket att berömma. Och samtidigt ta med sig den mörka sidan som Anders redogjorde för den finns. Och när man tänker på att vi ska ha en bra skola för våra barn och unga, det är jätteviktigt för att de ska klara sig ut i arbetslivet i andra änden och liksom lyckas och känna sig duktiga och känna att de kan och är med och medverkar. Det är jätteviktigt. Man är också orolig för hur vi ska ta hand om alla våra gamla. Jag är där snart. Man vet inte vilken dag man hamnar där, men det är inte så himla långt bort. Man har mesta tiden bakom mig. Men jag tänker att vi är i ett utvecklingsskede och det är positivt och det är smärtsamt och vi ska alla göra vårt bästa. Och det är väl så man får tänka. Jag yrkar bifall till liggande förslag till beslut. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Vänsterpartiet. Är det Rasmus Joneland? Eller? Okej, varsågod Rasmus. Tack ordförande och alla andra. Våran gruppledare varit hastigt sjuk. Så ni känner att min förberedelse är gedigen. Och kan väl börja med det kommunledningen och pressen presenterar för oss bodensare och norrbottningar vad som händer i Boden. Och vi känner ju alla en spänning för det. Det är ju en stor grej som händer. Och det är ju okej. Men det som inte känns okej ändå, det är ju att skolan får vi ju signaler där kanske många barn får stå till svars för att man är lite bråkig, där det fattas för mycket vuxna. Alltså det är ett vuxenproblem, det är inte ett barnproblem. Vi har fått läsa och uppleva att vi har fått spanjorer till ålderdomen. De som ska sköta om de som är dement. Det är inte okej. Det är att vara föraktfull tycker jag mot bodensarna. Det man kan göra från kommunledningen, det är väl att öppna armarna. Göra oss delaktiga. Både vi fritidspolitiker och bodensarna. Vi kan inte ha sparkrav på de här nämnderna och sen öka ännu mera sparkrav. Och sen kanske hamnar man där Anders var inne på att vi får ett gigantiskt underskott. Och jag vill ju inte måla att det ska bli så. Men vi säljer bort
ålderdomen för människor som behöver omsorg. Vi säljer bort skolan. En skola för alla, den bästa skolan för alla, med att dra in personal. Vi behöver dubbelt så mer människor bland åldringar som kan gå ut och ta ett fika med sina medmänniskor. Vi behöver mera vuxna i skolan. Men visst känns det spännande att få ett järnverk ändå. Men ta med det här, baksidan. Öppna er i kommunledningen. Gör oss delaktig så vi kan komma in med förslag hur vi ska lösa det här. Ge signaler till människor att de är viktiga. Alla är viktiga. Städare, alla lärare och allt vad ni gör. Och jag stannar där och säger bifall till förslaget som ligger. Tack för det. Då noterar vi att Conny Sundqvist hade gått och inträdde då Annika Essén istället för Conny. Då går ordet till Kristdemokraterna och Emma Snellman. Varsågod Emma. Tackar. Ja, jag kan ju bara hålla med vad alla andra säger. Att det händer mycket i Bodens kommun. Man ser att det byggs överallt. Samtidigt som jag själv har reflekterat över att det finns ganska många tomma lokaler inne i stan. Många ställen som det ser lite tomt ut. Det byggs nya förskolor, det renoveras och man satsar på just det här International School of Boden som är väldigt häftigt tycker jag. Samtidigt som man behöver fundera på att lägga ner vissa utbildningar på gymnasiet eller vissa linjer. Och det är väl lite så som jag och vi då kanske har sett på det här året att det har varit lite tvåsidigt. Både bra och dåligt. Som det ju ska vara. Men vi önskar väl att man kanske kunde sätta lite mer större fokus på barn och unga och på de gamla nu. Istället för att sätta allt för stort fokus på allt det där bra som man hoppas att just Hot for Green Steel ska föra med sig i framtiden. Men med det så yrkar jag bifall till liggande förslag till beslut. Tack så mycket för det Emma. Då går ordet till Sjukvårdspartiet och Sead Maglic. Varsågod Sead. Tack ordförande. Jag vill börja med att säga att vi bodensare har tillgång till en trygg, attraktiv och trivsam livsmiljö. I Boden finns ett närhetsliv med välskötta områden. Kommunens service är tillgänglig. Vi är ledande inom återbruk. Samtidigt som jag sa tidigare att minska klimatpåverkan också. Vi är duktiga att bevara biologiska mångfalden. Våra offentliga platser stärker närhetslivet. Och Boden har ett av bästa företagsklimatet. Med tanke på allt som händer i Boden, med tanke på omständigheter och situationen i omvärlden, med tanke på de stora utmaningar vill jag säga att vi är modiga. Men vi är målmedvetna. Och jag är helt säkert och övertygad att tillsammans vi klarar de utmaningar vi står inför. Och med det här vill jag också yrka bifall till kommunstyrelsens förslag att fastställa årsredovisningen. Tack för det. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Lena Golkull, Socialdemokraterna. Varsågod Lena. Tack herr ordförande. Jag tänkte som ordförande i samhällsbyggnadsnämnden lyfta fram delar av det som har hänt inom nämndens ansvarsområde under 2023. I oktober visade den ekonomiska prognosen att samhällsbyggnadsnämnden skulle gå plus minus noll. Sen började det att snöa. I december brukar behovet vara cirka 6 snösvängar, men december 2023 genomfördes 12, det vill säga dubbelt så många.
Därmed slutade det med att verksamheten gick 1,7 miljoner i underskott. Snöröjningen har dock fått mycket beröm. Flera medborgare har hört av sig och fört fram att snöröjningen funkat bra, inte minst i jämförelse med andra norrbottniska kommuner. Samhällsbyggnadsförvaltningens personal är bra på att ansöka om externa medel till verksamheten. Under 2023 beviljades kommunen 25 miljoner till EU-projektet Hållbar mobilitet och tillgänglighet i Bodens nya industriområde. EU-projektet innefattar ett antal framkomlighets- och säkerhetsåtgärder för gång-, cykel- och kollektivtrafik. Bland annat kommer det anläggas en sammanhängande cykelväg från Bodens resecentrum till Boden Industrial Park samt mellan Södra Svartbyn och Norra Svartbyn via Fyragårdashöjden. Det kommer även att byggas laddplatser för elcyklar vid resecentrum. Inom EU-projektet kommer även en passage att byggas för oskyddade trafikanter och häst längs Svedjebergsleden, väg 605. Det kommer även att byggas nya busshållplatser med cykelställ och så vidare. Under året har vi förbättrat kollektivtrafiken. Bland annat så har vi utökat antalet bussturer till Sävastön. Och i somras, då hjälpte vi till med att markera Boden som militärstad. I samarbete med elever på Björknäsgymnasiet placerades en liten stridsvagn som klippte gräs i kanonrondellen. Ja, den fick ju uppmärksamhet till och med i riksmedia. I samarbete med Boden Tillsammans har Färjeregatan fått dekorationsbelysning. I samarbete med Arbetsmarknad- och utbildningsförvaltningen och räddningstjänsten har fastighetsavdelningen möjliggjort övernattning vid utvalda skolor vid idrottskupper. Och det här var ju bara några exempel på hur samhällsbyggnadsförvaltningen samverkar med andra förvaltningar och aktörer för att förbättra servicen. När det gäller VA så har bland annat dricksvattenförsörjningen förstärkts genom att huvudvattenledning Pagla-Apelvägen har byggts ut och nya råvattenbrunnar har byggts på vattentäkten. Vi jobbar även för att främja en cirkulär användning av resurser, återanvända mer avfall och minska vårt klimatavtryck. Under 2023 sätter förvaltningen upp så kallade pop-up återvinningscentraler, det vill säga tillfälliga avfallsstationer på 4 platser i kommunen. Syftet med dessa är dels att samla in allt som går att återbruka, dels att samla in farligt avfall, elektronik med mera. Återbruksboden öppnade i nya lokaler i augusti. Återbruksboden tar emot och säljer saker och prylar som annars skulle slängas. Antalet betalande kunder har kraftigt ökat sedan flytten. I februari så öppnade vi självservice på Brännkäppen för de som har skaffat grönt kort. Det vill säga de som har klarat ett webbaserat kunskapstest gällande hur avfall ska sorteras. Jag har själv nyttjat det där, det är jättebra. Vi bidrar även till att skapa attraktiva mötesplatser. Samhällsbyggnadsförvaltningen har uppfört och driftat isbanan på Kvarnängen. Och Vasaparkens lekplats är nyrestaurerad till en mötesplats för alla åldrar och funktionshinder. Jag vill avsluta med att tacka förvaltningens personal för väl utfört arbete. Jag yrkar bifall till beredningens beslut. Tack. Förslag. Tack så mycket för det. Då ska vi se, Bosse Strömbäck, hade du begärt ordet? Det gick så, ja. Ja, tack för det. Då går ordet till Claes Nordmark. Varsågod, Claes. Sådär, tack så mycket ordförande och tack så mycket också för alla inlägg. Ska jag säga att det här är ju inte en annan beslutspunkt för att godkänna årsredovisningen, så det är som ingen debatt om kommande förslag till beslut, så jag kommer därför inte att kommentera olika förslag eller tankar som har lagts, utan jag tänker att det återkommer sen till strategisk plan, det kommer konkreta förslag. Så jag framförallt bara tacka för alla förslag, alla tankar och reflektioner, för att det är ju en speciell tid vi är inne i, som många är inne på. Det är klart, vi måste tänka klokt tillsammans. Jag vill också tacka Anders för att du har läst mitt förord. Trevligt att någon läser det. Jag vet inte hur många som gör det. Så tackar så mycket för det. Tack. Tack så mycket för det. Då ska vi se, Egon Pahl hade begärt ordet. Ordförande, ledamöter, åhörare, lyssnare och alla intresserade bodensare. Det här är ju en årsredovisning och den får man ju dra slutsatser av. Men det finns ingen annan anledning än att bifalla naturligtvis kommunstyrelsens förslag.
Men jag har tillåtit mig i alla fall att dra ut några slutsatser. Låneskulden är nu 37 934 kronor per invånare. SKRs rekommendationer är att man ska akta sig väldigt noga för att gå över 15 000 och för 10 år sedan var den långt under 10 000. Jag förstår mycket väl att man måste satsa för att vinna. Vi måste såklart satsa, men vi måste vara så kloka som det någonsin går. Soliditeten har sjunkit från 52% till 37%. Det kan jag tycka känns ganska allvarligt. Sen går jag över lite grann till SOS då. Timmarna i hemtjänsten, det noterar jag att de är 105 kronor billigare per timme för de privata utförarna än kommunala. Sen är det en annan fråga som jag är lite brydd över. Jag räknar inte med att få svar nu, men kanske att jag kan få det någon gång på något sätt. Men om man tittar så är Äboplatsernas kostnadsökning är på 300 000 sedan 2020 per plats. Det är rätt mycket pengar. Allt detta enligt årsredovisningen. Jag vill inte vara en ondkraxare, men jag tycker att man måste ändå ta lärdom av det år som har gått. Personalomsättningen, om man tittar på den som heter på egen begäran, så har den gått från 122 till 190. Vi vill ju vara en attraktiv arbetsgivare. Det är ju en signal att det kanske inte kan vara så alltid. Sjukfrånvaron totalt inom kommunen är 5,7% och målet är 6%. Så det är väl bra. Men tidigare har jag haft upp de här frågorna tidigare då. Hur ser det ut på respektive förvaltning? Kanske 8-9% på någon förvaltning, kanske 2-3 på någon annan. Jag ska skynda mig, Beatrice. Och därför så tycker jag att när man redovisar det här så ser jag gärna framtiden en redovisning per förvaltning. Då får man en bättre bild om hur egentligen sjukfrånvaroläget är. Fossiloberoende kommunala fordon är 76,3%. Det är bra. Det är bra. Det är ett bra steg i rätt riktning. Däremot så tittar man, säger man att företagsklimatet har förbättrats. Ja, men om man tittar enligt årsredovisningen i svenskt näringsliv så har den sjunkit sedan 2021. Jag vet inte riktigt hur de räknar, men jag sätter inga större vikter vid det. Däremot kan man läsa att Bodens Energis nätkostnader har sjunkit. Och då kan man ju tycka att då borde nätkostnaden för de som köper el också sjunka. Men så har det inte, den har stigit. Då säger man när man forskar i det här, säger man, jo men det var tillfälligt, det var Vattenfall sänkte Bodens Energis nätkostnader för att sen höja dem igen. Men i alla fall så står det i årsredovisningen att Bodens Energis nätkostnader har sjunkit. Sen som alla vet som har hållit på ett tag så ska vi ha en betalningsberedskap på 20 dagar. Och det står det då här, den kan vi inte innehålla. Man tar 79 miljoner kronor från resultatutjämningsreserven. Nu är det 36,2 kvar. Och vi har fortsatt stora ekonomiska utgifter framför oss. Och sen är det den spännande frågan, och det är vad gör man om befolkningsprognosen inte håller? Ja, det får vi väl diskutera tillsammans. Men jag skulle vilja kommentera det Anders säger, som jag tycker han sa ju mycket viktigt och klokt, det ska jag inte säga något annat. Men jag har sagt det förut i den här talarstolen att vi måste alla hjälpas åt, även den politiska ledningen och oppositionen, för att klara oss ur den här situationen. Och man måste satsa för att vinna, det är glasklart. Jag säger inte att vi inte ska kämpa, jag tycker det är bra att vi satsar, men ursäkta, vi får inte bli fartblinda. Vi måste passa oss och kanske öka likviditeten i kommunen, och det går ju genom att avhända sig fasta egendomar. Jag tänker inte ta det mer precis än så. Ja, det var det jag ville säga, att jag hade läst den här årsredovisningen som jag tyckte var viktigt. Och jag ville också ta tillfället i akt att säga det här. Tack för ordet. Tack så mycket för det, Egon. Då ser jag att vi har ingen fler på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Och jag ser att vi har inget annat förslag till beslut än just kommunstyrelsens förslag. Kan vi också då godkänna årsredovisningen för 2023? Svar ja. Då kommer vi till punkten 24 och det är kommunala val, och då lämnar jag över ordet till fullmäktiges andre vice ordförande. Varsågod. Jo, då är det
Maria Prelvitz med avsägelse som ersättare i kommunfullmäktige. Tack för det. Godkänner fullmäktige förslaget. En motion från Moderaterna i Boden avseende ändrad prissättningsmodell för kommunala fastigheter. Blir då kommunfullmäktige förslag att skicka detta till kommunstyrelsen för beredning? Svar ja. En till motion för Moderaterna Boden, motion avseende stadsarkitekt. Kan vi också göra så att vi skickar detta till kommunstyrelsen för beredning? Svar ja. Motion från Moderaterna Boden om att öppna bussfiler och gator för taxibilar i yrkesutövning i Bodens kommun. Tack för det. Kan vi också göra så att vi skickar den till kommunstyrelsen för beredning? Svar ja. Motion från Maria Nordmark, Sverigedemokraterna, om det redovisade läget i någon grundskola i Boden, NSD 2023-1204. Tack för det. Kan vi också göra så att vi skickar den till kommunstyrelsen för beredning? Svar ja. Då har vi också tagit punkten 25, nya motioner. Punkten 26, nya interpellationer. Några sådana har vi inte. Då är vi redo att avsluta dagens övningar. Och jag vill tacka er alla, våra tjänstepersoner, för dagen. Det har varit en lång dag. Och för visat intresse, alla ni som har varit här i salen. Jag tycker ni ändå har skött det bra idag. Så tack ska ni ha. Och så välkomnar er alla till nya spännande möten. Så vi har nästa fullmäktige den 27 maj. Så då är ni alla välkomna då. Tack ska ni ha. Sammanträdet är avslutat.